Now, sources telling me at this hour, some House Republicans have been in contact with and have started an effort to draft former President Donald Trump to be the next speaker. And I have been told that President Trump might be open to helping the Republican Party, at least in the short term, if necessary, if it's needed. Ja, då är vi igång, Conny. Ja, så är det, ja. God morgon. God morgon, ja. Mm. Ja. Jag upprepar frågan. Händer det någonting? Då upprepar jag mitt svar. Det hände mer i måndags än vad det gjorde hela förra veckan. Mm. Och det var bara förnamnen mot vad det hände i natt. Eller igår. Ja, kan man säga. Ja. Jag har lite att tugga igenom mig då faktiskt. Det kan man säga, hör du. Mm. Utan att överdriva. Det verkar gå som vi säger helt enkelt. Ja. Ja. Det är inte mycket som skevar bort ifrån det. Nej. Det verkar handla om folkbildning. I hur grad? Ja. Det verkar handla om en plan. Den här planen verkar handla om folkbildning och på något vis innebära folkbildning. Det verkar vara själva poängen. Det verkar vara en större poäng det där än det. Att Donald Trump ska bli president. Ja. Det verkar vara själva huvudsyftet. Det verkar precis som att man på andra sidan Atlanten har uppfattat det här att samhället kan inte utvecklas om inte individen utvecklas. Och människor måste ha en tillräckligt utvecklad förståelse för sin omgivande verksamhet eller verklighet för att kunna fatta relevanta beslut. Och det är inget svårt resonemang. Nej. Den som inte håller med om det får ju tänka en gång till. Alltså. Nej, precis. Alltså det där. Ja. Ja. Och som sagt, i USA det verkar rörigt, hörru. Det är kanske det som ska visas. Att det är en jävla röra. Jaha, ja. Det kan ju vara det. Alltså. Vet, och det verkar ju inte, det verkar inte gå så bra för den djupa staten inte är hemma heller. Nej, det kan man inte säga. Om den nu finns alltså. Mm. Och bankerna går det dåligt på. Alla skyller på sina centralbanker. Och Sverige har jordens första. Undrar vem som kom på idén. Ja, kan det vara samma gäng som finansierade Gustav II Adolf kanske? Skulle det kunna vara någon andra? Det tror jag inte. Nej, det skulle det kunna vara naturligtvis, men det är svårt att tro då. Faktiskt. Man kan väl säga att kom de i den positionen redan då så har de nog inte släppt den. Nej, det känns inte riktigt så. Ja. Ja. Och Donald Trump han säger att vi är inne i den slutliga striden och det kommer bli lite skakigt. Ja, det kan det nog tänkas bli, ja. Faktiskt, ja. Det är nog ett understatement. Ja, faktiskt. Det vill jag nog påstå. Man kan nog säga att det är många som kommer uppleva att världen vänds upp och ner, helt enkelt. Ja, det verkar. Men det å andra sidan beror ju enbart på att de inte förstår att de har levt upp och ner på innan. Nej, många kommer att tycka illa om det här, alltså. Ja, ja. Det gör ont när knoppar brister, sa väl Karin Boye, va? Ja, får inte tala om när vanföreställningar brister. Ja. Så är det ju. Så. Det är i alla fall piglördag. Ja. Det är ju trevligt. Och på piglördagar då har vi alltid ett onsdagsmys. Ja. Och det här med kongressen nu då. Utan Kevin McCarthy. Vilken jävla cirkus. Ja, eller hur? Skådespel, alltså. Ja. Ja, det verkar som att det är rätt många som är korrumperade där. Den verkar lite småråten, ja. Mm. Ja. Kanske de måste städa ut det där. Kanske blir inte så mycket kvar efter de har gjort det. Nej, det kanske inte blir det. Det blir väl så, men det blir ny besättning kan vi nog säga. Det är dags för besättningsbyte. Ja, nu ska jag komma ihåg också, vi skriver den 4/10 2023, så här en piglördag sådär.
Det är ju skönt, jag glömde säga det. Ja. Och sen passar jag på att tacka. Ja. Och sen passar jag som vanligt på att tacka det allra största och varmaste och mest hjärtliga av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Jag tror att ni känner lite grann som Reine i det här fallet nu. Jag tror att ni upplever att vi har spikat ett rätt så rejält regelverk att stå på. Och vi liksom orätt mångfacetterat, alltså i många perspektiv, nästan lite arianskt som det hette en gång på för länge sedan. Ja, precis, ja. Men ändå inte helt bortglömt. Mångsidigt liksom, allsidigt. Oh, ja. Råka motsatsen till expert. Ja. Men det måste vara så här, och särskilt om det är en republik då. Vi har ju en monarki, gud ske pris eller någonting annat, jag vet inte. Men, pris är ett lämpligt ord i det här landet. Gud ske pris. Tänk att du tog den direkt, hörru. Men vad det ser du? Ja, du har inte legat av dig där uppe i Karlstad i Värmlandsskogarna. Du, du vet när de säger att döda fiskar flyter med strömmen. Här uppe är de inte döda fiskar ens, de är plankton. Jaha. Ja, ja. Det kommer, jag gjorde ju en podd i måndags. Ja, den släpps väl klockan 12 i natt, tror jag. Jaha. Drottninggatan podcast heter de här på Facebook. Då, sidan. Klockan 12 i natt så blir det 2,5 timmes skällande från mig på dessa stackars plankton. Ja, jag klarar mig i alla fall i måndags bra. Det går jättebra. Det gjorde du. Ja, det var ett strålande mys, tycker jag. Fan, alltså, jag borde vara med mer sällan, så du kan göra bättre mys. Ja, men då får du sitta och åka, då måste du sitta och åka till Karlstad hela tiden. Så det, men i alla fall, det kan jag visst göra någon dag i veckan. Sådär. Det är inga konstigheter när jag känner att andan faller på, kanske då. Men det är inte så ofta jag gör det längre. Men för all del, alltså, såklart jag gör det om det är någonting som folk tycker. Du gör det vansinnigt bra. Jag tyckte måndagsmyset var helt jävla suveränt. Ja, det var många som tyckte det. Och framförallt var det många kvinnor som tyckte det var helt fantastiskt. De tyckte om att sova till det, liksom. Ja, men det är ju när inte jag är med, så finns det inget ögongodis. Tio mest, liksom. Ja, men det blir ju så att man somnar när inte jag är med, för det finns inget ögongodis för då. Man får ta den sänggammar rösten och prata med och tänker om på monetärmekanik och sånt. Det är ju sånt som monetärmekaniken. Monetärmekaniken. Ja, du. Ett ord som tänder eldar där, både här och där. Så kan man ju säga. Ja, det är bara tonfallet som avgör. Och Kevin McCarthy, han hade dealat alltså med ja, vad ska vi kalla dem för egentligen? Både Rhinos och en och annan demokrat. Han hade dealat med de korrupta. Frågan är väl om han är korrupt också, eller om han... Eller om man kanske gör det här med flit alltså. Ja, alltså det, han kan ju vara korrupt ändå. Han kan vara tvingad att göra det. Ja, han gör det frivilligt. Det väl ungefär. Men då är man ju tillbaka där. Det är hans problem. Det skiter jag i. Han gör vad han gör. Och det har vi att förhålla oss till. Och Matt Gaetz, han är ju naturligtvis spelar lite snarstucken här och så. Och tar upp kampen. Ja, det gör han. Det är liksom ingen snack om det. Alltså. Gör McCarthy med det. Grejen är, jag måste erkänna med McCarthy att jag har en positiv känsla för honom. Det har jag också. Jag hoppas att han är genomkorruperad. Det hade gjort mig besviken. Ja. Jag gillar honom på något sätt. Ja, jag tycker inte han är så pjåkig. Men det är klart. Vi känner väl inte honom sådär. Så på den nivån så är han så att säga en skådespelare så god som annan. Va? Absolut. Det får man liksom räkna med i det här läget. Och jag tror den här grejen som man tar upp nu i olika sammanhang. Det verkar ju inte som att de här representanthuset då, eller kongressen då, att det är så att det är America first där.
Inte hos alla. Det verkar vara liksom att byxa. Eller så. Det verkar vara liksom... Det är något annat som går före. Ja, ordentligt. Ja. Dessutom. Faktum är att det verkar inte finnas något annat överhuvudtaget. Det är nej, ingen men... nyttan i kubikkraft då bara. Det finns inget annat. Eller hur? Ja. Och om det ser ut så, det är borta. Ja. Mm. Ja, alltså 1668 alltså, och allt det här, och stormaktstiden och sådär, då var det ju tämligen outvecklat med statsförvaltningen i de Amerikas förenta stater i alla fall, nuvarande Amerikas förenta stater. Den var ju så outvecklad då, ja. Det är sant. Så är ja. Det. Konstigt alltså. Men sen kom ju Mayflower och Kalmar Nyckel och de här. Och ja, och sen blev allting toppen. Ja, blev det toppen, ja, precis. Sen blev det ja. Lite speciellt alltså. Mm. Och som sagt, de här i kongress och senat är ju inte till någon uteslutande stor del i alla fall samhällets trotjänare. De tror på annat, de tror på mammon helt enkelt. De och tror det kan på ju tjäna bli... mammon. Ja. Ja, det verkar lite svårt det där faktiskt. Ja. Och folket kan vilja vad de vill helt enkelt och i själva verket så är det bara storföretagen och bidragsgivarna till de här politikerna. Det verkar dumt det där med att ha de här bidragen, tycker du inte det? Jo, det får man nog säga faktiskt. Det får man nog säga. Det är ju en stor fråga och den börjar komma och den kommer upp på tapeten där borta. De har en hyfsad lön så, men det är ju ingen sån här jättestor lön. Ändå när de lämnar, kolla Feinstein, hon lämnar. Ja. Hon var god för miljarder liksom. Ja. Och Paul Pelosi kan ju ha gjort lite hacker i det där också, sägs det. Det sägs ju så. Ja. Han kanske inte ens är ensam. Nej, kanske inte ens. Och jag menar, Joe Biden kommer igen nu. Han, även som president så... Ja. Hallå? Mm. Är det skitsvårt att se vad de har sysslat med eller? Ja. Eller de bara haft tur? Mm. Men som sagt, i det här folkbildningsprojektet och den roll som vi spelar i det här så är det ju så också att USA har koll på vad vi gör. Det är jättesäkert alltså så. Och då gäller det att vi dels taktar det här och dels så för då rörelsen framåt samtidigt i det här. Och då blir det svårt det här med att alla ska med alltså, men det kanske inte är... inte just kanske på mysen så där. De är ju så att säga rätt så kravställande om man säger som så. Ja, alltså det krävs en viss grundförståelse för att hänga med. Ja. Alltså det går ju inte att skämta med folk i allmänhet om Nancy Pelosi liksom. Det går ju inte. Det blir liksom det blir tokigt. De flesta i det landet vet ju fan inte ens vad Nancy Pelosi. Nej, men så ja. Mm. Och det verkar ju som att den här ekonomin håller liksom på att skita sig big time. Det är ju konstigt det där att... Och det har vi ju sagt liksom att några storheter får vi ju se som helt givna. Och där har vi det här med skuldmättaren och den monetärmekaniska funktionen i det här valutafinansiella systemet. Till exempel då. Och det verkar ju som att det är lite sådär. Och lustigt nog alltså... Så verkar det som att Sverige ska gå först in i det här alltså. Mm. Så jävla oväntat. Kan det ha, men vi hade ju första centralbanken så det måste vi vara. Hade ju det. Ja. Nu skulle du kunna ha med det att göra. Mm. Undrar vad de andra ja, fick. Vad tror du de fick idén ifrån? Idén till vad? Vilken? Ja, till centralbanken. Och sådana här grejer. Den kom seglande med Mayflower och Kalmar Nyckel kanske. Inte vet jag till USA. Ja, men ja, det är borta fick jag ha. Ja. Nej, men man kan ju säga som så att fanns det en centralbank och den spred sig. Mm. Ja. Då var det ju någon som hade idéer om det där, annars hade det inte hänt. Hur man ändå vrider på det så är det här banksystemet och finansiell ekonomi, det är en tankeskapelse. Det händer inte om inte någon tänker. Ja. Och då undrar man ju då från olika håll, ja men vad är det liksom, vad ska vi göra och så vidare i det här? Och det vore bra om vi kunde enas tycker jag alla, och det är naturligtvis riktigt. Men
det beror ju lite på om vad vi ska enas kring för några frågor. Vilka förutsättningar. Ska vi vara överens om vad som utgör problemet? Eller ska vi, och kanske möjligtvis även vara överens om vad som utgör symptom på problemet? Och kanske det med huvudsak och bisak. Bisak, ja precis. Mm. Alltså. Det är ju viktigt det där. Signal och brus. Men jag tror att vi börjar komma framåt där. Jag tror folk börjar se det här. Och det är många sådana här, vad ska vi säga, insticks, eller vad ska man säga, de nåtar mellan bord, nåtar borden mellan, i bordläggningarna, alltså mellan där, för det ska hålla tätt. Alltså. Och ja, den här nye talmannen då, vad kan det bli för något, tror du? Ja, det är ingen aning vem det kan bli. Men det finns ju några kandidater, det gör du. Ja. Donald är ju ännu då naturligtvis. Ja, det är till och med så. Det är Sean Hannity. Vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Där, så. Ja. Kamala Harris har ju förelegat vissa tveksamheter om det här med att man åker på semester till USA för att få ett amerikanskt medborgarskap på barnet. Det där verkar, för det går att tolka det till USA, men det, och glömmer ut den. Ja, alltså. Precis. Men det verkar ju som att det här har ju aldrig prövats i högsta domstolen. Nej, de har inte tolkat det tydligen. Det kanske blir läge för det inom kort. Det kan ju bli det. Och det kan ju bli vissa förändringar, ja, av mer eller mindre dramatisk natur alltså. Det kan det bli. Det kan ju vara så att man får behålla medborgarskapet kanske rent utav om man har ett sånt. Men man kanske inte får ha offentliga ämbeten till exempel. Det är ju en annan sak. Precis som jag menar, är du inte född i USA? Ja, men det skulle ju vara ganska lätt. Det skulle vara ganska lätt liksom att få ett gäng kineser och fylla halva Manhattan med befolkning. Ja, vad fan, är man över en miljard människor med en tår? Du kan ju fan ta 100 000, skicka över 100 000 gravida kärringar och låta läka ut dem. Ja, visst. Så har du 100 000 amerikanska medborgare. Ja, men lite så alltså. Så plockar du hem dem igen. Och uppfostrar dem. Sen skickar du tillbaka dem till sitt medborgarland. Ja. Och det här så, är ju, så har det inte gjorts. Meningen nu med hela det här teaterstycket då, det är ju att människor ska se och förstå att det verkligen behöver förändras. Det kommer inte bli något bra om vi går och röstar en gång till i det här systemet. Ja. Det finns liksom inte på en karta. Det är liksom inte aktuellt. Det är bara så alltså. Ja. Systemet är kört i botten, ja. Det är tvärslut, det är dött. Ja. Så det här, ja, mycket är ju så att säga, ja, speciellt, och man får nog säga att nu börjar det bli riktigt riktigt givet att det här är ganska så rigoröst planerat. Det kan man också säga. Faktiskt. Det är som du sa, för det var ett tag sedan du sa det, så här, men det stämmer fortfarande, det kommer stämma ännu mer. Ju längre tiden går här nu, desto mer övertygad blir jag om att det här är det någon som har tänkt ordentligt. Ja. Och vad de har tänkt är att de ska göra någonting åt det här jävla träsket vi lever i. Ja, det kan man ju... Det är den uppfattningen jag har. Men anledningen till att man så att säga måste hålla på så här och inte kan komma med sanningen direkt är att, ja, de här som fortfarande hoppas på att allt ska bli som det har varit, de kommer ju slå om till skademinimeringsmode alltså direkt alltså. Ja, ja. Och om de får klart för sig, va? Och då gäller det ju att man så att säga har redan satt på dem ganska så strama tyglar helt enkelt. Och ja, begränsa deras handlingsutrymme helt enkelt. Ja, handlingsfriheten måste beskäras alltså. Mm. Och det här är ju någonting som sker på en oerhörd bredd. Ja. Ja. Så måste det vara eftersom korruptionen är oerhört utbredd. Ja, så är det. Mm. Och ja... Det här med att trycka på för ett världskrig vet jag inte om jag tycker förtjänar någon. Det får ju vara de som är riktigt alltså. Och då får väl de bli riktigt rädda då. Va? Det är ju ingen idé liksom att... Vad ska jag göra åt andra människors känslor? Nej, det går ju inte som sagt. Det blir ju svårare alltså. Ja. Ja. Men jag kan inte ens göra något åt om jag hade velat. Ja. Men däremot så kan man ju tänka sig att de försöker stöka till det med upploppen och såna här grejer. Men frågan är ju egentligen alltså,
Ja. Många av de här incidenterna och skjutningar, så det är ju en ganska begränsad eller ett begränsat skadeutfall i alla fall. Får man lov att säga tack och lov. Vi har varit inne på det förut. Så man undrar ju lite alltså. Man undrar lite. Och ja. Med det sagt, jag vill inte se fler döds, och det är inte det. Absolut. Och det här med de här åtalen på Donald Trump, det är ju liksom rena jävla, jag vet inte vad liksom. 80% av det här första, eller det här åtalet som är nu då, det var preskriberat alltså. Det går inte att klaga på optiken. Och dessutom gäller det alltså att han då skulle ha höjt några värderingar alltså. Och tagit lån på dem, och de lånen har han betalat tillbaka med ränta. Banken har tjänat miljoner på honom. Ja. Det här är ju jättekonstigt alltså. Och dessutom bygger det på värderingar på det här Mar-a-Lago då, som verkar vara jättekonstiga. Ja, och sen är vad jag förstod så var det ju domaren i fallet som hade gjort värderingar av fastigheterna och skrivit ner. Så var ju, men kom igen nu för fan! Ja, men vilket extra knäcka han som fastighetsmäklare på helgen, den jävla domaren. Ja, jag vet inte faktiskt. Vad fan är det frågan? Det är så jävla... Ja. Ja. Den som köper in på det och tycker att jag är bra på Trump bara, men stackare, du är fan räddningslös, förlora din stackare. Ja, jävligt konstigt alltså. Ja, helt jävligt sinnesjobbat. Och sen har vi den här marsrättegången, någon som är satt i mars. Ja. Han ska bevisa grunden till att han anser att det är våldfusk. Mm. Vilket ju inte lär ske. Han kan inte, det kan inte få gå så långt att han står i domstol och lägger fram teknisk bevisning på att det är våldfusk. För det kommer få militären att framstå som idioter. Och det kommer inte att ske. Det kommer inte att ske, nej. Nej. De kommer så inte jag att menar det här fönstret vi är i nu. Mm. Om vi så tänker oss en cirkel så här. Mm. Så är vi ju i någon form av fönster här, typ oktober här. December, januari, skiftet här. Jag vet inte om det här inte liksom krymper. Jag tror inte det finns så mycket. Det känns som att... Det räknar jag iskallt med att det gör nu. Nu jävla dras snöret upp från säcken. Ja. Det där och sen, det sker ju inte på en dag alltså. Det är inte, men i de här perspektiven så är det ganska kort tid. Det kommer att ske jävligt mycket på det då. Det är jag rätt så övertygad om också. Eller jag är helt övertygad om det naturligtvis. Men... Man skulle till och med kunna säga som säger. Jag tror nästa vecka blir mer händelserik än den är. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Jag är inte säker på att nästa måndag slår måndagen som var gjort sen. Nej, kanske inte just. Sammantaget hela veckan. Så. Ja. Och så visar det sig då att pedofilverksamheten är långt mer utbredd än vad vi någonsin hade tänkt oss. Men det vet jag fan om jag var liksom riktigt. Så jag var nog först med att säga att det där är inte som det ser ut. Det är andra bakom alltså. Som har backat upp det här underrättelsetjänstkollektivet alltså. Mm. Och jag menar vad fan om skiten bygger på hållhaka. Mm. De mest effektiva hållhakarna måste vara det skändligaste brott. Ja. Det skändligaste brotten, det är fan bra brott emot de svaga, inte minst då barn. Nej. Gissa om det förekommer då när du lever i ett system som bygger shit, det håller åka. Fan, det kommer komma som en skit så folk kommer gråta blod alltså. Ja. Och jag är hyfsat övertygad om det tyvärr. Ja. Önskar att det är ja. Två tredjedelar av den amerikanska befolkningen inser numera enligt undersökningen att CIA och andra underrättelsetjänster kollaborerar med den amerikanska så att säga, MSM-media då, för att föra ut politiska tankesätt och influenser som gör att censuren ska kunna bedrivas på bred front. Men det där är också lite sådär... Men stod det inte det att de utför alltså psyops mot den egna befolkningen? Ja, det gör man alltid med psyops. Det är aldrig mot någon annan. Ja, det är ju det. Ja. Nej. Konstigt nog. Mm. Det kan vara bra för folk att... Det kan vara bra att tänka på alltså. Ja, det kan vara faktiskt. Det är ju liksom inte så att... Inte minst nu när vi har fullt med experter i det jävla landet som sitter och gillar om psyop som ryssar och alla gör. Ja, precis alltså. Det där... Skärp det för fan. Ja, det är konstigt alltså. Och i Kanada har man antagit en lag som kan stänga ner podcasts och nyhetsvideor som visar vad befolkningen inte ska få se eller höra.
Och det är klart att som en gammal kronkoloni med brittiska drottningen högst upp där. Man får säga att Kanada verkar gå i bräschen för en hel del i folkbildningsprojektet. Ja, faktiskt. Det kan man väl säga. Ja. Men det måste man säga. Ja, och surt som fan med Indien är det också. Det sägs ju att Trudelutten, han var Indien, han var inte med på massa muten på ett par dagar. Det påstås att han låg i hotellrummet med en kokainöverdos. Jaha. Det sägs i de där sammanhangen är det ju rimligt tillförlitligt i alla fall. Jag har läst indisk media. Du kände ju någon kommissarie där i Stockholm. Nej, det är inte jag. Jag har en kompis däremot som känner den. Jaha, okej, så var det. Nej, jag känner inga sådana jävla otäcka människor. Nej, okej. Okay. Springer runt i uniformen och grejer. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Det där är svårt att säga om. Och vi behöver inte ta det igen heller. Så det kommer att ge sig helt enkelt. Så. Ja. Och varför sker allt det här egentligen? Den stora frågan är det, varför. Ja. Ja. Och det sägs ju nu att Kamala Harris vill helst bli senator igen. Det kan jag förstå om hon vill. Faktiskt. Mm. Tänk att Donald Trump, han gjorde ju såna här riktiga utspel. Jag vet inte, du kommer inte ihåg att dela den där länken i alla fall. Mör Politico från 2018 tror jag det var. Mm. Det här med medborgarskapet där alltså. Det var riktigt det där egentligen. Det som inte hade provats i Högsta domstolen. Att han inte har kört upp det. Att han väntade nu. Han har nog vetat om det ett tag ändå, det kan man ju tro. Ja, där vet han ju uppenbarligen om det. Sen glömde han av det. Ungefär som Eriksson. Han nämnde det en gång 16, sen glömde han av det. Och problemet för henne blir ju då ifall Biden avgår frivilligt eller... med att han avlägsnas står på 25. Det blir rörigt det där. Det skulle det kunna bli. Kanske tillräckligt rörigt för att folk ska se klarare. Det får man se. Ja, men så kan det ju vara. Alltså. Det är väl kanske det som är... Vilka fasta grejer finns där? Ja. CNN går i alla fall ut med att Pelosi påstår då, eller säger i alla fall, att det inte rims... Talaren då, McHenry, har beordrat henne att flytta från kontoret på Capitol Hill. Alltså. Ja, det borde ha på tiden eftersom hon inte är talman längre. Men alltså, hon kanske sitter kvar på någon annan position. Jag har ingen aning. Ja, man kan ju tycka det kanske. Att en talman har ett kontor, det kan jag förstå. Men... Det kan jag också förstå. Ja, visst. Men ja. Sen kan jag tycka också om hon har nu fått en ny talman. Har hon fått tillbaka sin den där datorn som han... Inte vad jag har. Men var det inte han den där schamanen och hans polare som stal den där, sådär konstigt? Vad sa jag vet inte vem som, men det var ju folk där inne bland annat schamanen och lite annat. Det var ju någon med Skellefteå och halsduk också, tror jag. Och det försvann ju. Eller var det schamanen som hade Skellefteå halsduk? Så sägs det inte i alla fall. Men det var ju någon som hade det i alla fall. Ja, men det var inte schamanen. Det var inte, det var en annan. Jag tror först tittade de med bara själva halsduken, men jag tror de lyckades spåra den till någon som hade haft med den också. Jag kommer till ofan. Men här i... Och det här kommer vi att älta till fan kommer att hämta oss nu. Alltså. Det här med att... utifrån vilka riktlinjer ska vi samlas och samsas? Det handlar ju inte om det. Alltså, vi måste ju först definiera, har vi inget problem? Ja, då behöver vi ju liksom inte enas och samlas. Bekymra oss. Nej, då är det ju som det är. Men om vi upplever att vi har ett problem, då kanske vi ska enas kring vad det är vi upplever att vi har problem med. Och sen kan vi ju diskutera om det är möjligt. Så visar jag så att det här problemet bygger egentligen på de här grejerna. Ja, och det här som vi ser här som någon diskuterar kanske är en konsekvens av det tidigare alltså. Det är det med att bryta ner helheten i små delar, att det som är tillräckligt små så man kan tugga dem och smälta dem. Det är bara det.
Och jag menar, är det någonting vi nog alla kan komma överens om, så är det att samhället fungerar inte riktigt så jävla bra. En annan sak vi borde kunna komma överens om när det gäller samhället, det är att själva grunden, allting roterar runt ekonomi. För vi har byggt samhället så. Mm. Och ekonomin är vad den är utan ett fungerande betalningsmedel. Det här borde inte vara skitsvårt att enas kring. Nej. Jag tycker inte det. Nej, det tycker inte jag heller faktiskt. Det borde vi klara av alltså. Ja. Ja, det kan jag. Samtidigt, nu har jag varit här uppe i Karlstad några gånger bland dessa plankton, så jag vet inte fan vad jag tvivlar lite. Ja, nu ska vi inte vara sådana. Ja. Det ger sig. Leonard drar på en definition här då, och då kan man säga, den håller väl sträck för bra bit på väg i alla fall, att förhålla sig till en problemformulering som har relevans gällande fundamentet till den geopolitiska utvecklingen. Visst. Det var inte byta ämne precis från det Nej, precis. Det passade bra in det. Ja, absolut alltså. Och planen är och handlar om folkbildning alltså. Ja. Och varför är det så då? Förlåt? Varför är det så? Varför handlar det om folkbildning? Hur kan man säga det? Därför att det kan man ju räkna ut, eftersom det är det enda jävla sättet att förändra någonting på. Ja. Så måste det handla om folkbildning helt enkelt. Ja. Det kan inte ens vara något annat. Ja. Kan man få skriftligt på det liksom? Ja, du kan få amerikanska militären. Det kan man inte få. När det kommer upp i rätten. Ja, det kommer det att göra. Då kommer bevisen, då kommer kvittorna. Ja. Men har man problem med det, så får man sitta lugnt i båten och tills det kommer. Ja, men så. Man hitta på något annat eller vad fan som är gör. Ja. Vill hålla frivilliga liksom. Ja. Och enligt Sean Hannity så är president Trump då öppen för att fungera som tillfällig talman i parlamentet. Det är han alltså, tänker sig. Ja, alltså det, ja, jag vet, jag har ju flaggat för det så där under. Ja, vi har pratat om det förut. Jag menar, det är ju så här också. Ja. Talmannen är nummer tre. Ja. Försvinner president och vicepresident, så är det talmannen som är the top dog. Ja. Vi får se, det är en väg som sagt för Donald. Vi har varit inne på det förut som sagt. Ja. Och, men som sagt, det är ju fortfarande inte det som är poängen alltså. Poängen med allt det här är alltså inte att Donald Trump ska bli president igen. Poängen med det här, jag menar, om han blir president nu på en gång, är det någonting som förändrar bildningsståndpunkten hos befolkningarna i stort, eller kanske den amerikanska i synnerhet? Nej, det är ju inte det. Nej, det är ju inte det. Så det är liksom ingen huvudfråga. Inte på det sättet. Ja. Nej, utan det här måste ju liksom, det måste ju komma organiskt nerifrån. Ja, det finns, för om det inte gör det så kommer det inte alls. Då kommer det inte alls, och det är kört. Ja. Så det är ju upp till oss allihop. En. Det är så. Ja, Sean Hannity har alltså rapporterat att den tidigare presidenten Donald Trump är öppen för att fungera som tillfällig talman i parlamentet, eftersom idén för närvarande släpps av ett antal republikaner i parlamentet och konservativa ledare. Ja, jag vet inte. Och McCarthy är färdig då, säger han själv också. Ja. Ja, det vet ju inte jag. Alltså, jag tycker ju att här i Sverige så känns vi ju inte riktigt färdiga liksom. På andra sidan är det som jag alltid har sagt också, det låter lite förmätet kanske, men jag har alltid sagt så här: först går det för långsamt, sen går det för långsamt, och sen går det inte riktigt lika långsamt, och sen går det för fort. Ja. Jag tycker redan det börjar halka iväg lite väl. Men ja, det har ju... Ja, men jag tycker inte att ett presidentskap nu skulle göra succé för den allmänna bildningsståndpunkten i den svenska befolkningen. Det känns det ju inte, för de är ju fullt upptagna med
Gud vet vad alltså. Och sen ska jag vara ärlig och säga så, de kanske är plankton. Men du menar att han plankton i svamp och fyrkant alltså? Nej, det visste jag inte ens att det fanns en plankton. Men det kan jag tänka mig att det är det är klart det finns. Ja, det är ju han på fyrkant. Och sen är han, vad heter han? Stjärnan. Ja, Patrik Stjärna. Ja, det är de enda två jag känner till. Men det finns ett plankton. Ja, visst. Och han är naturligtvis kanske ingen moralisk fördöme, verkar det som i alla fall. Nej, det tror jag inte. Nej. Plankton är inte kända för sitt, vad ska vi säga, emotionella själsliv. Ja, han har i alla fall hört att president Trump kan vara öppen för att hjälpa det republikanska partiet, åtminstone på kort sikt. Och det här får man ju ändå koppla ihop med vad Michael Flynn just sa. Att de måste ställa sig upp bakom presidenten. Och det handlar ju om det där att politiker i USA måste sätta Amerika främst. Alltså de kan inte sätta sin egen plånbok främst. Svenska politiker är inte säker på vad man ska säga om i det här fallet. De är såna lågvattenmärken så... Det där är, ja, jag tycker det är speciellt alltså. Speciellt bedrövligt. Ja, måste jag nog säga. Faktiskt. Ja, jag säger inte emot den. Absolut. Ja. Och, ja. Ja, vad ska man säga egentligen om det där? Det är så mycket saker som ska in i det här. Det ska också taktas in med den geopolitiska konfliktutvecklingen. Som är en del av det här. Vi måste folkbilda till det så att människor i allmänhet förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Alltså. Eller kärnvapen då. Det är också en sån grej som man måste ta med sig i det här nu. Och det ska taxas in i det här hela tiden. Sverige har en FRA-lag i botten. Nu fick vi en ny lag som skulle... Ja, om inte göra allt vad personlig integritet heter... Men kan det vara så att den kanske kan användas i andra sammanhang? Det skulle kunna vara så. Den går ju faktiskt åt alla håll. Kan du avlyssna alla så kan du avlyssna alla. Och det är ju en lämplig lag att ha om du ska plocka ner det här skitsystemet. Det kan man väl säga. Och är du så att du är orolig för att du avlyssnar så kanske du skulle fundera lite grann på vad fan det är du gör i så fall. Ja, men det är ju ingen fara. Ja, för det är ju ingen fara. Jag har inget att dölja. Det var ju aldrig någon fara tidigare. Nej. Ja, men det är ju ett vanligt argument man hör ifrån plankton. Men det är något, men jag har inget att dölja ändå. Nej, men fint. Du behöver ingen yttrandefrihet heller eftersom du har något att säga. Ja. Ja. Och Jim Jordan säger att han tycker det skulle vara jättekul att se president Trump tillbaka i Vita huset. Men tillade att han också skulle stödja honom som talman i parlamentet. Jim Jordan stödde Trump. Punkt slut. Han säljer ju några böcker där. Donald Jordan? Trump. Nej, Donald alltså, Trump. Men du vet, nu har han bytt då liksom titel på det där bokförlaget, eller vad fan man ska kalla det för, på sig själv alltså. Nu är han president där igen. Se det, ja. Han kanske är president över bokförlaget då. Jag vet inte hur han menar. Alltså, det är så konstigt allting. Ja. Oerhört märkligt. Märkligt faktiskt, ja. Och Jim Jordan, han har ju också fått förslag om att bli talman. Men han vill inte bli det. Okay. Han verkar mer inriktad på, jag vet inte, någon form av... efterspel i de här, till de här grejerna som de håller på med. Han är väl juridiskt utbildad? Ja, han är ju det, ja. Han är det, man. Han är väl lagd och åklageri, tror jag. Han kanske känner han... Trey Gowdy. Gowdy, ja, exakt. Ja, det vet ju att han gör, för de har suttit i samma kommitté. Så det ja, ju... fan, nu när du säger det ju. Det hade jag glömt. Ja, tillsammans med Jason Chaffetz där. Och det är väl bara du och jag i det här landet som satt och följde de här trevliga utfrågningarna
Och vi närde då fromma förhoppningar om ja, det här löser sig snabbt nu liksom. Mm. Det här fattar alla på en gång. Det är bara... Ja. Måste, ja visst, gni in saltet bara, gör det. Man kan... Man måste tro gott om det. Ja. Ja. Steve Bannon, han tycker att man ska då kanske se på Donald Trump mer som president och än hålla på med det här talmanskapet. Och det kan jag hålla med om. Jag sympatiserar med Steve Bannon i den meningen. Jag tycker att vi är inte riktigt färdiga i folkbildningsdelen. Å andra sidan kan man ju säga så, om det ska bli du och jag som ska sitta och hålla i den taktpinnen, så har jag en känsla av att du kan inte dra ut på tiden. Ja, jag vet det. Jag börjar tvivla på mina pedagogiska förmågor. Ja. Jag har ju alltid gjort det jämna. Å andra sidan, jag har aldrig utgett mig för att vara någon slags jävla lärare eller någonting. Nej. Och som sagt, det var The Intercept var det som, där han tog upp det här med Kamala Harris märkliga medborgarskap relativt den amerikanska konstitutionen. Och nu är det som sagt, nu är vi nere på nivåer av juridik som, ja, här räcker det inte med att vara lite rättslärd. Här måste man så att säga ha bedrivit ganska ingående studier av de här specifika delarna för att nästan uttala sig i frågan. Men vi kan ju konstatera att det ser ut så här i alla fall. Och sen vad de väljer att göra av det, det som sagt, vi tror, eller jag tror att det är med fördel då, som att vi håller på med lite folkbildning till, och det är ju som sagt ingen ko på isen i den meningen heller, utan och i någon mån så måste folk ta sitt förnuft i fånga. Man kan inte bara skita i allting alltså. Nej, det duger inte. Och gudarna ska veta att folk försöker. Jag såg att de skulle skicka, eller SVT skulle göra en dokumentär om ett av de här stora nationella traumarna som Sverige har, det vill säga Estonia då. Och där man skulle reda upp det här med konspirationsteorierna bakom det här. Mm. Och det kan man ju säga så här, det vet jag inte riktigt hur man ska se på. För det är klart, med det utredningsdirektiv som Johan Hirschfeldt säger själv är snävt tilltaget, det här med vem, vad var det för bilar egentligen? Det här, militära transporter. Ja. Men... nu har vi hade för länge sedan då, på 1700-talet, jag för mig att det var faktiskt, och det vet jag strax här, så hade vi en figur, en dispatchör. Ja. Mm. En person vilken yrkesmässigt gör haveriutredningar efter incidenter till sjöss. Och med avseende på de här utredningsdirektiven och svenska utredningars oberoende, eller så omtalade oberoende kanske jag snarare ska säga. Så ja, haveriutredningarna är en slags riskfördelningssystem för sjöfart. De rör antingen ett så kallat gemensamt haveri eller en sjöförsäkringstvist. Sådana tvister rör försäkringstagares rätt att få täckt sina skador under en mot sjöns faror tecknad försäkring. Det kan vara kaskoförsäkring, POI-försäkring, ansvarsförsäkring, alltså transportförsäkring för varor eller andra försäkringar med anknytning till sjötransporter. Och nu föreslår man att en advokat med meriter från några av landets största advokatfirmor då med arbete i New York då, och doktorandarbete föreslås av domarnämnden bli Sveriges nästa dispatchör då. Om regeringen går på domarnämndens förslag blir hon den första kvinnliga dispatchören sedan 1750, alltså har vi haft dem tidigare, men de första kvinnliga alltså. Sveriges dispatchör avgör tvister mellan redare, lastintresse och försäkringsgivare vid ett haveri. Avgörandet kan överklagas i tingsrätt, hovrätt och högsta domstolen, vilket gör dispatchören till en form av domstol alltså i det här. År 1750 beslutades att Sverige skulle ha en dispatchör som domare i försäkringstvister, och 1864 intogs reglerna om dispatchör i sjölagen. Sedan dess
dess har ett antal tunga jurister innehaft posten som dispatchör. Sen 2012 innehas posten av tidigare justitierådet och lagmannen Mikael Widerbäck. Innan honom innehade den nuvarande justitierådet Svante O. Johansson. Nu är det alltså dags för regeringen att utse en ny sån här då. Och två jurister har anmält intresse för tjänsten. Båda är advokater vid Vinge respektive Zettervalls advokatbyrå och besitter enligt domarnämnden och de två senaste dispatchörerna kvalificerade kunskaper inom det för dispatchörverksamheten centrala rättsområdena och har erfarenhet av arbete med sjö- och transporträttsliga frågor på advokatbyrå såväl som i Sverige som utomlands. Paula Bäckdén, som sedan 2018 faktiskt arbetar som advokat vid advokatfirman Vinge, har varit biträdande dispatchör sedan 2011, anses dock ha ett försteg framför den andra sökanden. Hon har även suttit som adjungerad ledamot i hovrätten, arbetat som doktorand i sjö- och transporträtt, gjort 3 år på Mannheimer och Swartling, arbetat som foreign lawyer trainee vid Holland Knight LLP i New York. Tänk om de hade sagt att de har jobbat på någon Oliver eller Sullivan Cromwell eller något sånt där. Då hade jag blivit förvånad. Ja, precis. Alltså. Ja, och vem vet här egentligen alltså? Vem vet? Hur är det med Estonia? Hur ser de där frågorna ut egentligen? Ja, alla försäkringsfrågor och sånt. Ja. Alltså, det är som dispatchören. Vad finns i de här underlagen? Vad innehåller det, den utredningen? Finns det någonting där som kan verka till vägledning för att klarlägga eller räta ut alla de här frågetecknen, utropstecken eller kanske? Kan det vara så? Kan det vara så att det här handlar om det svenska rättssystemet? Det skulle det kunna vara. Till en inte ringa del faktiskt. Man kan ju säga att det är bra att ha koll på den där dispatchören om man har en sån här grej, händelse som Estonia. Mm-hmm. Då får man klart den utredningen och då kan man ju luta sig på det sen. Men det förutsätter ju i så fall då att det skulle vara en advokat som tyckte det var trevligt med pengar och berömmelse. Materiella fördelar. Och det är jag inte säker på att det finns sådana advokater. De lyser med sin frånvaro, men letar man ordentligt så kanske man lyckas. Ja, precis. Kanske det är jag. Ungefär så. Kanske det är jag. Ja. Och var det Donald så om advokater? Ja, det var väl just det att det finns inga advokater som kan motstå ära och pengar. Rikedom och berömmelse. Rikedom och berömmelse, ja det är ju det liksom. Mm. Och det verkar ju som vi sa, eller jag sa. Det verkar nästan som de läste till advokater just för att bli rika och berömda och inte något annat. Ja, lite grann så. Lite grann så, faktiskt. Mm. Det där med att göra en samhällsnytta verkar inte ha varit det mest ledande. Det verkar vara en jättekonstig grej, idé liksom att de samhällsbärande pelarna liksom. Alltså det är ju sant som det är sagt. Så fort någonting lagfästs. Lagstadgas. Ja, så fort någonting lagstadgas så kan man ge sig fan på att det första som sägs, det är lagstiftarna. Ja. Men så är det ju. Avrustning av västvärlden påstår en NATO-topp där Rob Bauer för igår då i samband med Warszawas säkerhetskonferens. Botten av tunnan syns, konstaterar han enligt BBC. Bauer anser att decennier av bristande investeringar har lett till att NATO-länder försett Ukraina med ammunition från redan halvtomma lager. Det som krävs nu enligt honom det är en ökad produktion. NATO-medlemmar förväntas lägga 2% av landets BNP på försvarsutgifter, något som James Heppey, Storbritanniens minister för de väpnade styrkorna, uppmanade de allierade till att leva upp till nu alltså. Om det inte nu... Det låter som Donald Trump. Ja. När det är krig i Europa, är det dags att lägga 2% på försvar? Nej, om det inte är det nu, när är det det då? Om det inte är nu. Det är ju konstigt. Han återkommer förresten. Den här snubben, han som är grejer där. Bland annat, man kan väl säga att han, du kommer ihåg häromdagen så Stoltenberg gick ut och erkände mer eller mindre att
Det var ju faktiskt NATOs expansion som är den stora frågan. För ja. Ja, han återkommer längre ner i flödet här. Ja. Vad ska vi säga? Ja, bekräftar Stoltenbergs uttalande. Så kan man säga. Vad som också dyker upp nu, det är en bok, förstår du? Ja, om en penntjuv. Ja, helt otroligt. Det bullas verkligen upp för final här nu. När det kommer upp med avseende på att vara... När det här liksom, som en hel bok om mordiske Deripaska och så vidare. Och ja, det var ju faktiskt han som försökte sno Putins penna. Ja, jävla penntjuv. Vilken jävla dum jävla. Alltså. Ja, ändå hyllas han som väldigt intelligent här. Ja, fast det är ju inte så intelligent att försöka sno Putins penna, det tycker jag inte, men... Nej, inte när inför alla kameror och allting. Nej, det gör ju saken ännu dummare. Men okej, man kan ju vara socialt, eller man kan vara, vad ska man säga, existentiellt intelligent, men socialt helt dum. Ja, konstigt alltså. Och Deripaska känner väl möjligtvis inte till då den här, Klemin på Skife i Sundsvall alltså. Och det är omöjligt, för han har ju mutat halva Sundsvall i vart fall. Så här. Och då vore det väl själva fan om inte en rysk maffia oligark skulle klara av. Och om vi säger att Klemin har lyckats muta 35 000 stycken människor i Sundsvall, så måste väl för i helvete oligarken Deripaska klara av att plocka ihop lika mycket själv alltså. Jag menar, han har ju giffarna, han har Mittuniversitetet och hej och hå liksom. Direkt de stora besvikelse. Ja. Eller stora stresspåslag. Ja, visst alltså, det var ju konstigt. Alltså. Det blev så där alltså. Ja. Och då kommer en bok här nu, och varför var svenska ministrar så ivriga att hjälpa en rysk oligark undan sanktioner? Vad kan det ha berott på, Montro? Låt oss ta på oss tänkarmössan och fundera. Ja, faktiskt alltså. Vad kan det vara det? Ja. Beats mig. Ja. Vem var den mäktige mannen som omgav sig med presidenter, koncernchefer och hela den internationella eliten? Och vad betyder det att han äger ett aluminiumsmältverk i Sundsvall? Ja, det betyder att Lavrov kan säga någonting. Ja, och det gjorde han också. Men då sa han att Ryssland förväntar sig. Du, hörru. Om vi hoppar tillbaka i den här tidsaxeln som vi älskar och diskutera kring hela tiden och resonera kring. När gjorde man vad? Alltså? Tror du det var så här att de, till exempel om vi tar någon som vi inbillar oss kanske verkade lite mot djup. Vi tar Boris Jeltsin. Tror du Boris Jeltsin hade någon aning om att det skulle komma instormande en satans massa gangsters från väst alltså? Jag tror inte han var så ointelligent att han inte begrep att det skulle göra det. Nej, det tror inte jag heller. Tror du han såg till att odla några egna sådana? Han satte trots allt herr Putin på plats. Det gjorde han. Och då menar han inte såhär, utan satte han i den positionen. Men det är ju konstigt sådär att om man tittar till exempel Roman Abramovich, han har inte varit så diskret med Leeds eller om det var Chelsea eller vad fan han ägde. Och sina båtar och grejer. Så det var ju ett overplay som hette enormt. Han skapade ju hela den här grejen med att alla ryssar hade liksom fristad att köpa fastigheter i London. Det var ju liksom han som var inkarnationen av hela den här grejen. Det var ju konstigt. Skitskumt. Ja, eller hur? Och så kan man ta å andra sidan då den här Mikhail Chodorkovsky, Jokos-gubben där alltså. Och han var ju en sån riktig gangster. Han var en riktig oligark. Ja, men så kanske. Men ändå var det ju någon grej. Han försökte ju sälja hela Jokos där för en dollar till Rothschild av alla jävlar. Det var ju diskret. Ja. Jag undrar om det var så frivilligt det där. Eller hur? Ja. Men sen har vi ju ytterligare då Bill Browder. Hermitage Foundation där. Tänk vad konstig han var då. Det där med Magnitsky-akten. Tänk vilken konstig lagstiftning det blev. Det var ju konstigt. En lagstiftning som kom av det där.
den ledde ju till att man kunde frysa alla ryska oligarkers tillgångar i USA. Och kunde man göra i England också sen så småningom, ja. Just det, det var ju det. Och dessutom var det så märkligt. Var det det han tänkte sig med det där? Han var ju en sån oligark själv, trodde man ju. Mm. Men så kom ju det där lite mer tveksamma inslaget. Alltså. Inte det att han är kompis med Anders Åslund och sådär, för de verkar inte begripa bättre. Men i alla fall då. Mm. Ja. Och han är kompis med Carl Bildt som tycker att vi ska förbereda oss för Trumps nästa presidentperiod. Ja. Men det var ju ändå så att det var Bill Browder som anmälde Swedbank för penningtvätt. Var inte det konstigt? Jo. Hur det är ju lite udda när man ser det helheten. Alltså. Mm. Ja, men det är inte planerat ändå, det är helt säkert. Nej. Inga kommentarer till det. Ja, men... Nej, men du förstår, men det har vi fått lära oss här nu, inte minst under konflikten i Ukraina, att ryssarna är ointelligenta, kan inte tänka och allmänt efterblivit. Ja, men så är det liksom. Så du måste ha fel. Ja, men då så. Mm. Du är alldeles för konspiratorisk, helt enkelt. Jo, men det sägs Kent ju, så, det, så är det ju. Ja. Då är det så. Ja. När journalisten Knut Kainz Rognerud sökte svaren på alla frågor kring oligarken Oleg Deripaska snavan över beställda mord, samröre med maffian och inte minst nära kopplingar till Vladimir Putin. Ja. Men till Deripaskas fördel så måste vi lägga fram en sak. Aha. Han finns inte på Sundsvalls swishlista. Nej. Nej, nej, precis. Nej. Men där finns det en annan som Klemin har klämt in. Ja, som är det. Festen på 12 av swishlister, det finns sådana i Karlstad också. Jaha, se där ja. Ja, ja. En annan sak här i Karlstad som man lärt under veckan faktiskt, de aha. har brudutdelning. Jaha. Överblivet brud och sånt ifrån affärerna. Så här, det har gått i förbränning förut, men får man samla ihop det och dela ut det. Ja. Och nu snackar vi barnfamiljer och grejer som står i brudkuvan. Mm. Det är Sverige 2023. Ja. Och den här klurig Rognerud här alltså, han undrar fortfarande varför ingen i Sundsvall och Sverige frågade efter varifrån kubalpengarna kom. Ja, som sagt, det är ju väldigt svårt det där. Men det är klart att eftersom vi har en otadlig politisk adel och ingen korruption i det här landet. Lite fotbollskorruption kanske, men inte mycket. Mm. Ser du glorian här så? Ja. Precis. Alltså. Alla svenskar har en sån. Ja. Och det här handlar alltså, den här boken handlar om en gedigen och fascinerande berättelse om hur en intelligent men fattig rysk pojke kunde bli en av världens rikaste män. Och varför anstränges lokala politiker, fack och mest av allt den svenska regeringen för att rädda en rysk oligark undan sanktioner? Ja, det kan man ju fråga sig. Han frågar sig det här. Det är ju jättekonstigt alltså. Ja. Men han påstår också att svaret finns i boken alltså. Och det kanske det finns, ja. Mm. Det är möjligt. Jag tror ju att svaret finns i varje enskild hjärna. Ja. Och så skriver han så här också. Men, skriver författaren i förordet, det är också en berättelse om alla de som i decennier tog emot ryska pengar utan att fråga varifrån de kom. Vissa av dem befinner sig i Sundsvall. Nej. För i Oleg Deripaskas företag Rusal, som ingår i den av honom kontrollerade aluminiumkoncernen som är världens största utanför Kina, finns även Kubal i Sundsvall, inköpt 2007 efter ett par täta ägarbyten med tillhörande turbulens. Ja, det är ju under finanskrisen. Ingen tänkte väl så mycket på vem den nya ägaren var. Vi tänkte på jobb, svarar Sundsvallspolitikerna i boken. Då fanns i och för sig ännu en... Det var klassiskt svenskt. Ja. Vi tänkte på jobben. Ja, och det var, man var fylld av hopp om att landet var på väg att demokratiseras. Ryssland alltså. Här skulle vi inte ha, här skulle vi ha finansiell fascism alltså. Ja, och det är ju det som gäller. En valutaregim helt enkelt. Nu tror jag ju inte det är det som författaren... Nej. Jag tror inte författaren säger på det sättet. Nej. Men
det gjorde det knappast 18 då när Sundsvalls politiker och lokalt fack och mer än mer den svenska regeringen arbetar hårt för att Oleg Deripaskas företag, om inte han själv, än han själv då, skulle fråntas amerikanska, eller undantas från amerikanska sanktioner. Men det gällde ju jobben alltså. Mm. De hade han hade slutat muta dem alltså. Mm. Ja, exakt. Nu gällde det bara jobben. Myterna var slut. De var tvungna att börja arbeta. Aj, fan, tio år senare sitter det alltså samma folk som fick en initialbetalning. Alltså, nu gällde det att hålla i. Alltså. Det var så vill de ska. Ja. Ja. Mm. Nej, jag vet inte. Det där är liksom... Det är nästan, ja men det är lite komiskt alltså. Men som sagt, det här regelverket vi har spikat under golvet alltså, det är nog stabilt känns det som faktiskt. Ja. Och någon gång så bröts hans insiktströghet, det paskas alltså, 2000 där. Och han insåg att kontraktsmord inte var bra för affärerna då. Ja. Som sagt, men man får ju blanda högt och lågt. Har han pratat med det Deripaska? Nej, det har han inte gjort. Det kom för länge ner. Alltså. Mm. Men enligt boken lär Oleg Deripaska faktiskt ha köpt en pizza i Sundsvall en gång. Nej, men dra åt helvete. Oj, vilken pizzeria var det? Ja, ni vet, framgår inte. Vi måste bojkotta dem, de har sålt pizza till medborgare. Jag måste veta vilken det är som kan bojkotta. Ja. I den sönderfallande sovjetiska staten var korruptionen enorm och myndigheterna urusla. Och fabriker behärskades ofta av lokala maffianätverk. Boken berättar hur en mäktigare mentor tog Oleg Deripaska under sina vingar och tillsammans tog det över företag efter företag i en konstellation där också ledaren för en av de största maffiorganisationerna ingick. Med mer eller mindre brutala metoder oskadliggjordes konkurrenterna och motståndare. Ja. Mm. Ja visst. Ja. Vad boken inte gör eller berättar är att sätta in det här i ett större sammanhang. Nej. Nej. Rätt allians. Som börjar med Jeltsin typ då. Ja, rätt allianser betyder allt. Och lika avgörande som det var att stå på god fot med den organiserade brottsligheten var att knyta band med nationella säkerhetstjänsten, en viktig maktfaktor och de ledande politikerna. Men med sitt växande företagsimperium blev Oleg Deripaska också allt mer internationellt. Och ja, han insåg då på 2000-talet då att det var inte så bra med kontraktsmord då. Och det betyder i och för sig inte att de försvann, säger Knut Kainz kanske. Jag vet inte. Rognerud. Borden försvann inte, det var bara kontrakten som försvann. Ja, jag vet inte. De mördade alltså. Borden då liksom. Och en målmedveten whitewashing av det förflutna alltså. Mm. Man ska veta att Oleg Deripaska aldrig har dömts för något. Och han har avfärdat alla anklagelser, men det är påfallande ofta som utpressning och våld lett till att hans svär har varit vinnare. Man kan ställa frågor kring det, säger Knut Rognerud där alltså. Hans förklaring har varit att pengarna till brottsligheten har varit skyddspengar, avtal som han har varit tvungen att sluta för att inte själv råka illa ut. Men det finns gott om dokument kring hur vänskaplig han har varit med ledare för livsfarliga maffianätverk. Ja, jag tror inte det här hade gått med statstjänstemannavägen helt enkelt. Boken tecknar också en nära relation till Vladimir Putin som sitter fast i samma system och bygger sin makt på allianser och ömsesidigt gynnande. Ja, bygger på sin makt. Ja, men så det är dåligt att göra det så. Okej. Okay. Ja, Oleg Deripaska själv förnekar nära koppling till Putin, men Knut Rognerud, hans material säger något annat. Alltså, det finns rent av uppgifter på att Deripaska förvaltar delar av Putins privata förmögenhet, säger han. Ja. Oleg Deripaska och Vladimir Putin var på ett industrirelaterat möte i Vietnam 2017. Och 2018 kom alltså amerikanska sanktioner mot Deripaska och andra ryska oligarker. Mm. 17, det är ganska långt efter han försökte sno Putins pengar, va? Ja, det är en bra stund därefter. Mm. Ja, den där pennstulden, det blir inget superbelit. Konstigt alltså. Mm. För Putin menar då Rognerud, vad heter han? Rognerud heter han, jag tänker på en annan. Mm. Ja,
Paul Ronge tänkte jag på i sådana här sammanhang. Men det är också lite så här teater. Ja. Jag känner igen namnet på menar han, är expansion av rysk industri ett medvetet sätt att göra väst beroende av Ryssland? Jag menar, ska man tvinga dem då? Eller, ja, inte minst ja, men så säkert på lite viktiga områden. Men vadå, tvinga Europa av beroende av Ryssland? Var fan ligger naturresurserna? Ja, jag vet inte. I den här delen av världen? Nej, jag har ingen aning faktiskt. Ja, konstigt alltså. Det är ju så jävla hjärndött så det måste vara svenskt. Ja. Mm. Ja, det där är... Under hela tiden Ragnarud har arbetat med boken har han faktiskt sökt Oleg Deripaska och hans talespersoner för en kommentar. Först när den närmaste tryckning kom ett icke-undertecknat brev som publiceras i sin helhet i boken. Och vars innehåll är att allt är tomma anklagelser. Även om det säkert är skrivet av någon annan anar han att Oleg Deripaska själv ligger bakom vissa formuleringar. Ja, det är en kille man verkligen skulle vilja äta middag med. Det kan jag skriva under på. Ja, ja. Så länge han tar notan så. Ja. Det var svensk tema. Mm, ja. Han kan fan få muta med mig. Ja, för fan alltså. Och, ja, jag vet inte, när det här kommer upp i Sundsvalls tidning, det kan man ju tycka är, det här är nästan en Dagens Industri-nivå på den här texten. Ja, alltså jag reagerar också på det här är ju inte bara giffarna och liksom de här vanliga jävla plankton-nivå grejerna alltså, det här är ju liksom. Här kan man ju inte begära liksom att någon känner till Bill Browder eller Hermitage Foundation eller Roman Abramovich eller Mikhail Chodorkovsky. Det är liksom inget... De vet inte alls vad det är för någonting. Magnitsky. Ja, men alltså, de tror att det är maträtter eller kryddor eller något där liksom. Oh. Ja, sådär. Och så den är lite rolig på det sättet, märklig, intressant alltså. Men å andra sidan så finns det ett oerhört stort mörkertal med människor som inte säger någonting i de här sammanhangen. Så är det också. Ja. Ja. Och jag kan dessutom tänka mig att det kanske kommer mer om Deripaska i mer rikstäckande. Men jag vill läsa slutet här, de tre sista stycken alltså. Men vad är så fängslande med Oleg Deripaska att man ägnar honom så mycket arbete? Att han verkar vara en så intressant människa. Han är beläst, intelligent och begåvad. Han har gjort sin industri mer miljövänlig och hans välgörenhetsstiftelse är den största i Ryssland. Och ger massor av pengar till sjukhus och sociala projekt. Det är säkert inte bara för att tvätta fasader utan delvis ett äkta engagemang hos honom. Vad hade en sån människa kunnat göra om man hade valt en annan väg? Det är en kille man verkligen skulle vilja äta middag med sig, Knut Kainz Ragnarud. Och det är värt att reflektera över det slutet, vill jag påstå. Det kanske är så att man börjar kratta manegen för något annat här. Ja, faktiskt. Kanske inbjuder lite till lite samtal. Lite eftertanke i det här alltså. Ja. Och det ska jag säga först som sist, att den här samtalsartikeln som vi höll oss till, den har författats av en Nanna Karlqvist. Och det var i anledning av det här muskelmyset som jag och House Mouse höll där någon torsdag kväll, va? Så kom det där dagen efter, va? Och det är bra grejer alltså. Nu har jag sagt, jag lovade att jag skulle framföra det, så hon fick lite beröm. Okej, cool. Alltså, ja, då tänker jag också berömma den en gång till. Ja. Jag tyckte mycket om den här dikten. Ja. Den är mycket bra. Ja. Och sen kommer hon, Madame Brown där alltså. Louise Brown. Korruptionsexperten. Jag vet inte, alltså jag förstår ju naturligtvis att det hänger helt och håller på mig, men jag måste erkänna att jag ser bilden på henne, så jag får lite, hon ser fan vansinnig ut, tycker jag. Ja, kanske det. Men så, med det sagt så, det säger mer om mig än om henne. Mm. Ja,
jag känner inte, jag har aldrig talat om. Men det är någonting med, det är någonting med myndighetspersoner och stora uppspärrade ögon och forcerade leende på något sätt. De ser inte avslappnade ut för någonstans. Nej. Det ser jävligt ansträngt ut, det där glada ansiktet. Men igen, med det sagt, det är jag på fullt ansvar för det. Ingenting på henne, det är jag helt hållet. Men å andra sidan kan man ju säga, ska man börja och ens kunna kliva in på rummet på jobbet utan att känna att man ljuger för sig själv allt för mycket. Och då kan jag säga så här, då kommer vi till en artikel snart med Anna-Lena Laurén alltså. Hästartikel, ja. Men shit alltså. Det trodde man aldrig. Nej, så kan man säga. Och då menar jag inte att jag skulle sitta och läsa upp någonting om hästar alltså, för det tror jag inte heller. Men det är inte det som nej, precis alltså. Och den som tror att den artikeln verkligen handlar om hästar, har det varit roligt för dig då? Ja. Men som sagt, vi tar brytpunkter och vändpunkter här med. Ja. Nej, jag vet inte om det är värt att liksom Louis Brown. Vi pratar ju om korruption rätt så mycket ändå. Mm, det gör typ det enda vi gör. Ja, hela tiden. Vi får se, jag hoppas Louise Brown gör ett jättebra jobb här mot. Ja, vi får väl hoppas det. Ja, det är klart jag gör. Absolut att människor som visar sig vara bättre än vad jag misstänker och tror att de är det. Brytpunkter och vändpunkter, så alltså. Mm. Det är så alltså. Jaha, och ja, det där med försvarsmakten.se och civilanställd och krigsplacerad kan vi väl lämna det här än så länge. Mm. Så där tycker jag. Och ja, det här med Matt Gaetz och Kevin McCarthy, det har vi väl... Ja, det har vi varit inne på lite grann. Det har vi berört. Det är avhandlat färdigt för idag, kan jag känna. Ja, så kan jag också känna faktiskt. Och nu kommer det här alltså, när ett av de allra värsta journalistiska stolpskotten i den svenska historien tvingas skriva en litania om självbedrägerier, så kan vi inte riktigt hålla oss från tanken på att det nog kan finnas risk för att sånt möjligen även förekommer i andra, låt säga mera geopolitiska sammanhang som hon normalt sett håller på med alltså. Hon är ju en maktens prelat alltså. Hon sjunger den djupa statens lov i alla jävla lägen. Och i helt lost alltså. Det förklarar mycket väl i så fall varför jag inte känner hennes namn. För det är typiskt en sån som jag har undvikit i hela mitt liv. Ja. Men nu kommer någonting här som är väldigt märkligt därför. Mm. Jag har många laster, skriver Anna-Lena. En av dem är att scrolla hästannonser. Framförallt annonser av hobbyryttare som vill bli av med hästar de inte har tid med. Det här är en kommenterande text alltså från henne. Och en rysk sociolog sa en gång till mig att illusionen är det mest hållbara hos människan. Det beror på att vi själva vill hålla fast vid den. Och jag kan inte fördöma det alltså. På något plan... Det kan jag däremot, men däremot stämmer det som hon skriver. Ja. På något plan är det djupt mänskligt och begripligt att vi inte vill se allt dumt eller ömkligt vi gör. Det är därför självbedrägeri är den mest effektiva formen av fiffel och båg, heter det. Inte den effektivaste. Men den mest effektiva och formen. Och det är, jag menar, om en människa utsätter sig själv för själv eller utövar självbedrägeri, ska vi säga. Kan den göra annat sen än bedraga vidare eller? Nej. Nej. Och när trycket blir tillräckligt högt på upprätthållandet av lögnen, så måste man släppa uttrycket, och depresserar man alltså. Då blir man deprimerad eller depressiv. Mm. Så. Mm. Det kan man säga. Ju större livslögn, och därför kan man vara så säker på att nu kommer det bli lite tokigt för jävligt många här alltså. Mm-hmm. Mm. Den här artikeln är något hästlig, kan man säga. Det skulle man kunna säga. Du skulle ge fan i att säga sådär. Nej, det kan jag inte låta bli. Ja.
Okej. Hästvärlden är full av detta självbedrägeri. Det beror på att vissa bestående omständigheter, framför allt att hästen är ett stort och krävande djur som ofta lever i 20 år eller mer. Inte sällan vill folk göra sig av med sina hästar när deras livssituation ändras. Det är också vanligt att oerfarna människor köper billiga pollar utan att fundera över varför de kostar så lite. Sen står de där med en före detta travare som inte går att rida, men äter upp tusentals kronor varje månad i stallhyra, foder och hovslagar och veterinärkostnader. Resultatet är ofta försäljnings- eller uthyrningsannonser med formuleringar som mammas lilla gullegryn söker nytt hem, säljer med tungt hjärta, säljer inte till vem som helst. Nästan alltid är det hästen som söker ett nytt hem, inte ägaren. I flera år har jag följt hästannonser i både Sverige och Finland, och det är otroligt fascinerande hur olika eller hur lika formuleringarna är. Det betyder egentligen, jag har förlorat tid och intresse för hästen, men jag vill inte tänka på mig själv som en sån person helt enkelt. Och det är ju just lite mänskligt. Det hela påminner väldigt mycket om debatten kring skärmtid för barn. Både i Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet läser jag ofta texter där skribenten argumenterar att det inte finns några raka besked när det gäller skärmtid och att forskningsunderlaget är osäkert. Jag vet inte hur mycket forskningsunderlag som krävs för att en skandinavisk förälder ska förstå det enkla sambandet att ju mer tid ett barn tillbringar framför skärmen, desto mindre tid tillbringar vederbörande med att röra på sig, leka eller läsa. Det är enkel matematik som inte kräver någon forskning. Och den enda som bär ansvaret för att ditt barn rör på sig, leker eller läser, det är du själv. Men precis som de här hästägarna inte vill erkänna att de tröttnat, vill svenska småbarnsföräldrar inte medge att de inte orkar ta fighten med sina barn. De vill inte känna skuld. Men skuld är en del av att vara människa. Den som saknar förmågan att känna skuld är en psykopat. Om vi föräldrar inte förmådde känna skuld skulle våra barn bli vanvårdade. Om hästägare inte kände skuld skulle deras pollar leva ett betydligt sämre liv. Hästliv då. Det är därför borde ordet skuldbelägga inte vara den dödssynd den blivit idag. Att skuldbelägga är normalt, något vi hela tiden gör. Vi har förväntningar både på varandra och på oss själva, och ofta lever vi inte upp till det, eller till dessa då, eller dem. Det är mänskligt. Men man behöver inte försvara sina misslyckanden med att det kanske inte alls är misslyckande eftersom forskningsunderlag saknas. Man kan bara se dem för vad de är. Ens egen oförmåga att inte, eller som inte gör en till en dålig människa, men som man kanske borde jobba lite mer på för att utveckla till något bättre då. Själv vet jag att jag inte har tid med en egen häst och därför inte har någon eller skaffa någon. Men jag förstår mycket väl de som förverkligar sin dröm, kämpar med hästen och till sist inser att de inte orkar. Det är ingen dödssynd. Skriv bara inte att det är hästen som söker nytt hem. Och det får man väl säga i det här politiska klimatet vi lever i idag i samhället. Så, ja, hur mycket ska man hålla fast vid de här vanföreställningarna när man börjar se att det är vanföreställningar? Ska man ljuga ännu mer för sig själv då och till slut inte kunna prata om någonting med någon annan människa överhuvudtaget? Pinsamma tystnader. Det är inget jag rekommenderar, men så kan man göra. Många gör så. Många gör så, ja. Mm. Och en sak säger också att ju mer du kramar, ju mer dina vanföreställningar spricker och ju hårdare du kramar dem, desto mer kommer du skära dig. Ja, men så. Det är inte, ja. Det. Mm. Och sen också, jag vet inte, hon skriver så här på slutet, själv vet jag att jag inte har tid med en egen häst, det är därför jag inte skaffar någon. Men jag förstår mycket väl någon som förverkar sin dröm. Okej, det här med att förverka sin dröm i ett system som på mekanisk funktion. Ja, jag behöver inte fortsätta, va? Jo, bra, du fortsätter. Jag ska men alla som lyssnar på detta förstår vi. Men kom igen, nu förverkla din dröm i ett system vars mekaniska funktion är att det gör allt färre, allt rikare för att allt fler blir allt fattigare. Mm. Och det är samma, det är också att
vet, folk, de säger att de ska förverkliga sig själva. Mm. Vad de oftast gör då, det är att då förverkliga en dröm. Är det att förverkliga sig själv och förverkliga en dröm? Är du en dröm? Eller blir du mer verklig när du gör en dröm, verklig? Eller vad fan är frågan? Det är det här med ord och liksom, ja men det är... Ja, ja. Nej, men så. Men så, ja. Du, nu tar vi den här, jag fick ju beröm igår va, för den där, han, av han danska, nej jag fick beröm av Twitter fick jag. Så var det. Ja just det, ex, ja. Ja, nu, ja. Nu är han i farten igen. Där. Han som har hand om internet enligt Donald Trump. Mm. Men han är ju inte så särskilt sann. Och vill man vara välvillig där så kan man ju tolka det som att ska vi, Trump menar att ska vi nu ha hand om Donald Trumps internetgrejer. Ja. Om man vill vara välvillig. Ja. Det var ju tal han höll alltså. Ja. Och han är ansvarig för presidentvalskampanjen 2024 också. Mm. Ja. Och ja, men han delade i alla fall då någon gammal Metallica-låt där, Sandman, tror jag. Enter Sandman, från The Black Album. Det är bland annat, just det här var väl bara 20 sekunder eller någonting, men just det är en intressant text överhuvudtaget bland låten, tycker jag. Ja. Just det han har klippt ut är We're off to Never Never Land. Mm. Here we go. We're off to Never Never Land. Ja. Ja, du går nu. Kanske är det så. Ja. Jag har ju ändå sagt att det här närmsta halvåret, det kommer att bli spektakulärt. Det är ju hyfsat övertygad. Man kan väl säga att det började i söndags, det halvåret. Ja. Ja. Och nu verkar det ju stämma, eller stöka till sig rätt ordentligt här för Ukraina. Det här att det gått stå i kongressen till exempel, det verkar ju inte så bra för finansieringen av Ukraina. Och sen är det cirkulerar, eller finns en massa bilder på internet nu om ukrainska trupper som ger upp. Det är lite grann så där att det verkar vara mycket som i Ukraina-verksamheten på väst. Det är intrycket. Så är det ju alltså. Det var någon artikel här i, jag tror delen igår eller förrgår, som visade att nej, men det är en bra bit över hälften av alla EUs medborgare nu tycker nej. nu får du vara färdigkrigad snart. Ja. De stödjer inte det här längre. USA ska vi inte prata om ens. De stödjer det verkligen inte. Ja. Det är ju märkligt det där, Donald Trump, han frågar varför republikanerna alltid bråkar inbördes alltså. Varför ger de sig inte på andra sidan gången istället? Mm. Det är en jävla bra fråga. Det där med... Om du nu har två partier och du tillhör det ena, då är det väl det andra du bör bråka, men inte din egna partikamrater, kan man tycka. Undrar hur lång tid det tog innan de började korrumpera varandra, eller att den djupa staten började korrumpera båda sidor. Ja, de satt igång en kvart innan det drog igång. Men det känns lite så, va? Ja. Nu är det ju tack och lov så att här i Sverige har vi ju faktiskt en fullblodsparlamentarism, alltså sådär. Visserligen bara. Så som spelade ju... Prisa Gud. Ja, prisa Gud, ja, precis. Och visserligen spelade ju Per Albin tävlingsbridge tillsammans med ingen mindre än Marcus Wallenberg då. Jo, det tysta spelet, ja. Det man kommunicerar utan ord. Ja. Ja. Som sagt. Fantastiskt land. Ja. Och Nobelkommittén, ja, förnekar att... De gör vad de ska i de här tiderna nu. Ja, det är så jävla dumt alltså. Ja, och på tal om dem, de fick ju priset, de här vaccinutvecklarna. Ja. Och han, Weissman hette snubben, jag kommer inte ihåg vad bruden hette, men, och han var ju naturligtvis, Fauci var ju ett föredöme för honom, mer eller mindre. Ja. Så oväntat. Ja. Ja, och... det går nog till sig det där vad det lider. Ja,
Caroline, hon tycker i alla fall, tyckte tidigt i morse i alla fall, vid 17:30 där, att när alla människor i andra länder kommer att skylla på sina centralbanker, så ska man nog komma, som svensk, komma ihåg att Sverige uppfann den första. När de har kommit på vad de har fått sin egen idé ifrån, då, ja, då kan det ju bli dålig stämning. Var klockan 17:30 på morgonen, så får man ursäkta henne. Då var hon lite trött och förvirrad. Så där. Det är, varför ska man komma ihåg att Sverige den första centralbanken? Ja. Det tycker jag vi är sopar under mattan. Ja, du på tålan är förresten. Och Nobel, var det inte förra året de verkligen highlightade det här med Svenska Riksbanken? Ja! Ja, det var ju så. Ja. Undrar om det finns på internet. Ja, det kanske gör, ja. Ja, det kanske gör. Ja. Det är ju praktiskt i så fall om man behöver påminna folk eller visa folk att det var inte din centralbank som var först. Jaha, nu börjar man stryka. Kansas tycker tydligen att man definierar vad en kvinna är då, liksom. Okej. Okay. Ja, och så då går alla de andra definitionerna bort, alltså. Och man får inte hålla på och transgendra sig inom idrotten och hej och hå längre. Mm. Det verkar konstigt. Det låter som ett steg framåt, tycker jag. Faktiskt. Ja. Och det är ju jävla märkligt att det är så få kvinnor som byter kön och börjar tävla i manliga. Ja, det är jävligt konstigt. Jävla märkligt. Det är alltså. Ja. Och idag står alltså USA utan talman. Och då är det piglördag och onsdagsmys. Ja. Det blev ju rätt i alla fall. Ja. Äntligen. Ja, precis. Ja, precis. Och sen har vi som sagt det här med... Ja, utan han är igen. Jag låter gubbe. Ja. Amiral Rob Bauer. Ja. Och som sagt, vad han säger ju så här. Faktum är att sedan 2008 har militären arbetat för att föra tillbaka vårt tänkande till principerna för kollektivt försvar. Detta var nödvändigt som ett resultat av Rysslands beteende som var NATO-partner i mer än 15 år. Men sedan hände Georgien 2008, Ukraina 2014 och 22. Den största förändringen i NATO är att förbereda sig för konfrontation med en allt mer aggressiv fiende, sa Bauer. Ärligt. Ja. Jag vet inte, men min uppfattning om alltihop är att det är inte Ryssland som är den aggressiva parten i detta. Nej. Faktiskt. Och de som inte håller med om det, men får vi diskutera det och prata om det. Vi kan börja någonstans där vid 90-talet. 90-91. Ja. Kan vi ta det därifrån? Ska vi se hur aggressiva Ryssland är egentligen? Ja, men allting de har gjort sen, och säg 14 då. Mm. Eller sen Putin höll talet i München. Mm. Det är ju gång år sedan. Men var då aggressiv? Mm. Hade de varit aggressiva så hade Ukraina inte funnits längre. Det hade varit ett jävla ståhej i Europa, det är helt säkert. Ja. Om de hade varit aggressiva. Mm. De är inte aggressiva. Jaha, och det går bra för Investor. SAS avnoteras och ingen värde kvar till aktieägarna. Ja, man har syn på dem då. Ja, jag vet inte. Mm. De skulle köpa Investor-aktien istället för SAS-aktien. Ja. Ja, nej, det är det. Det är första gången i historien det hände som småspararna har brutit. Ja, och Michael Flynn varnar alltså amerikanska befolkningen och särskilt ledarna för Good Old Party då, alltså att det kommande valet 24 kan vara den sista chansen att bevara republiken som vi känner till den idag, alltså. Ja, men så får man väl säga. Man kan väl säga att alltså, få djupa staten sin vilja fram nu 24 i valet, då är det hur stor är den chansen den att de får sin vilja fram? Ja, men så. Jag skulle till och med säga att den ligger lite på minus. Den är nere och rör sig negativa. Det är precis som räntan gjorde ett tag. Ja, och Flynn vädjar alltså enträget till republikanska guvernörer och politiker att enas bakom den tidigare presidenten Donald Trump för att bevara amerikansk demokrati och frihet. Ja, vad ska man säga? Med opinionen så kan du göra vad som helst, utan den kan du inte göra. Ja. Och hans ord kommer som en väckarklocka för dem som har ignorerat den oöverträffande nivån av interna och externa hot som USA står inför idag, precis som västvärlden i övrigt. Och
och de så att säga, länder och samhällen som har anammat den djupa statens direktiv helt enkelt. Och det är ju rätt många. Det är, princip, det är några stycken. Alltihop. 184. Ja. Nej, men det är ju som sagt, aldrig i USAs historia har vi sett ett sånt inhemskt angrepp på strukturen för vår demokrati med externt stöd från mörka krafter utanför. Inte en konspirationsteori alltså. Nej. Ja, man kan ju undra vad det är för någonting då. Det handlar om. Men klart man kan undra det. Man kan väl säga så, om man inte undrar det så bör man nog då börja undra det. Ja, faktiskt. Eller ja, man, det kan ju vara så också att man inte undrar för att man faktiskt vet och förstår. Så kan. Ja, men så kan man ju säga också faktiskt. Det är en annan variant på det. Det man mm. Precis. Och ja, det är ju liksom rätt så skarpt nu får man väl säga ändå. Alltså. Det får man säga. Jag menar, det kommer artiklar i dagens industri. Ja. Det är ekonomer som nu varnar för att marknaden kommer att vara brutal. Vad är det då för marknad? Alltså. Sverige går som första land in i en fastighetskris som kommer att tynga banken och som riskerar att bli systemkritisk. Den varningen utfärdade den danska ekonomen Andreas Sten och Larsen. Jag tror att marknaden kommer att vara brutal i sin bild av svenska banker när de tvingas ta in det här i böckerna. Så det som vi brukar kalla för att realisera kreditförlusterna. Ja, i balansen alltså. Ja. Och sen, Samtidigt spårar en enastående revansch för den svenska kronan om några år. Och det tror jag också på. Och, ja, det hade inte förvånat mig. Och så vidare. Men samtidigt, så, man måste tänka på det här nu. Alltså, och när det gäller vad som kan komma att bli lösning och såna här grejer. Och det är klart att om man vill samla värde, då får man ju göra det i snäckskal, stenar eller metaller eller vad fan det är man tycker är värt någonting. Mm. Ja. Men det är inte samma sak som att och säga att det dåliga med den här fiat-valutan. Det största värdet ett samhälle kan ta eller kan prestera, det är det gemensamt tagna ansvaret. Det är det mesta ett samhälle kan åstadkomma. Mm. Och mer behöver man egentligen inte ha som bas för valutan. Och sen om det är fiat eller inte, sen kan man ju säga så här, det kanske är bra med blockkedjeteknik också och se till att det där inte kan förfalskas och så vidare. Mm. Och sen kommer ju den här detaljen som det här med avlyssning. Nu vill man inte bli avlyssnad och varför inte det i så fall? Varför vill man inte att någon ska se de ekonomiska transaktioner. Så varför vill man inte det för? Mm. Ja, men det är ju det som är liksom. Men det går ju liksom inte att torgföra i ett klimat där folk de vill kunna liksom skära emellan lite. Och, ja. Ja, nej, det går inte. Så är det. Det är ju liksom det som är. Men det finns två saker med den här lilla ingressen här, eller artikeln som jag tycker. Det första är början här. Sverige går som första land i en fastighetskris. Mm. Och den kan bli då systemhotande för bankerna. Och det tror fan, det är någon som ska ha skulden för att ekonomin havererar. Mm. Så ligger vi nog bra till. Ja. Inte minst då med tanke på det som Caroline var inne på 5:30 i morse. Nej. Vi har den äldsta centralbanken. Ja. Absolut. Den svenska synen. Och sen, ja visst. Och sen enastående revansch från den svenska kronan. Sen. Ja, jag tror den kommer tillbaka, det här landet kommer komma tillbaka. Det kommer ta tid naturligtvis i och för sig. Men det är klart, det ligger ju naturligtvis i omvärldens intresse också att vi gör det. Det ligger inte i omvärldens intresse att ha sådana jävla slaskning, inte missnöje, ligger och gror och pyr. Speciellt inte med tanke på all skit vi har visat oss kapabla att genomföra tidigare i historien. Så att vi kommer tillbaka, det gör vi. Men ja, jag blir inte förvånad om vi får skulden för bankkraschen. Och det är välförtjänt i så fall. Ja, det är klart. Stefan Ingves har stått för bankregleringarna så länge någon kan minnas. Mm. Och med det sagt så
Han kanske visste vad han gjorde faktiskt. Det kanske han absolut gjorde. Man kan säga, kan, ja, jag börjar med och med. Jag misstänker han är. Han var mer vis än vad, hans namn. Ja, nu kommer Kalmfors och vet om vad som utgör problemet, han har sagt till mig en gång i tiden. Ja, då kan vi börja oss tillbaka. Ja, men han visste inte vad han skulle göra åt det. Så det ja. Och man kan väl säga så här, det här med växelkursmål och kronförsvagning och så vidare. Vad är det för någonting egentligen? Det handlar om utbud och efterfrågan på valutamarknaden, alltså FX-marknaden. Det är den största marknaden på jorden, handel med pengar. Redan där borde ju någon som har IQ större än skonummer i alla fall räkna. Verkar inte det lite dumt det där liksom? Mm. Här sitter jag och gör mig lustig, vi kan inte sitta och handla med pengar hela tiden. Det är den största marknaden på jorden. Jag kommer ihåg en idag när du förklarade för mig, jag har ingen aning om sånt när jag började med detta. Sen, att man liksom bara, fan så du? Den största marknaden på planeten är alltså valuta. Du driver med mig. Det gjorde du inte. Man är mamma. Han var bra. Ja, och där har man alltså ett skuggbanksystem. Mm, där har man alltså, säljer man alltså en slags försäkringar mot kursrörelser. Och de här försäkringarna blir ju då värdehandlingar då då. Som i sin tur går att belåna. Göra nya värden. Göra nya, ja. Alltså shit. Det är samma idé som fractional reserve. Liksom. Igen, det är bara bla bla. Men det står, han säger en sak, den här Kalmfors här i artikeln. Han står det så här. Riksbankens enda egentliga verktyg, räntan, kan teoretiskt användas antingen för att nå inflationsmål eller växelkursmål, men inte både och, skriver han. Okay. Vänta här nu, vad ska jag? Kan teoretiskt användas? Ja. Okej. Okay. Ja, tydligen fungerar det inte praktiskt. Nej, men det, och det har han ju helt rätt. Det är det där för fan bara att titta på hur ofta har Riksbankschefen nått sitt jävla inflationsmål. Det är de sämsta prognosmakarna i hela världshistorien. Vad sägs om att ha någonting som fungerar praktiskt, Kalmfors? Men å andra sidan, du har ju själv sagt att du vet inte vad du ska göra åt det. Nej. Om du inte gör men det, då kan man ju säga så här, vad ska vi med den här FX-marknaden till? Då heter det då att nej, men det måste man ha då om man ska köpa saker i Sverige, måste man växla till sig svenska kronor. Det blir en ökad efterfrågan på valutamarknaden, på svensk valuta. Och då pressas efterfrågan då. Det blir en huggsexa bland pengarna där. De bit varandra och vill liksom, jag vill bli krona. Eller... Ja, men de är sådär. Inte säkra på sin identitet. Men sådär kan man inte liksom, men det är så larvigt så inte klokt. Under andra världskriget då så hade man ett annat system för den här utrikeshandeln. Då hade man någonting som heter clearinghouses, alltså som växlingskontor ska man säga. Då åkte varorna bara. Så. Och så clearade man vara mot vara. Då behövde man ingen valutahandel alls, alltså i princip. Ja, det är inte så att det inte finns många sätt att göra det. Och i dagens läge då med de här datorerna så skulle man ju liksom, man kunde ju ha kvantumdatorer som sköter de här clearinghouses, så det kan man väl säga så här, det ska ingen bli förvånad om det redan är så faktiskt, att det till och med kanske redan driftsats sådär, så att det... Ja, men jag ändå misstänker nog att det som BRICS håller på med, där ingår det definitivt. Jag tror inte det hjälper om det bara ingår, det får nog bli alltihopa. Men det är nog inte läge att införa det under livsporslinet, så tror jag inte det här. Men att inte det här är någonting som man, som Xi Jinping, Vladimir Putin, ja, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump har diskuterat, det kan ju bara glömma liksom, såklart. Det fanns en anledning då till att Recep Tayyip Erdogan satte sig själv som riksbankschef. Det fanns som den gamle fotbollsspelare han är liksom. Ja, och det var nog inte storhetsvansinne eller förföljelse man som gjorde det. Nej, det var det nog inte. Ja, men det där är ju som det är alltså. Mm. Och Jimmy Diamond har ju aldrig varit någon sån här riktig höjdare tycker jag, men ja, men det säger jag en sån lik, kan man väl säga, i mångt och mycket det.
Ja, han är ju bättre än Lloyd Blankfein i alla fall, måste jag säga. Men det är Goldman Sachs-gubben alltså. Men i alla fall, Jimmy Dimon, han tycker i alla fall att det blir 3,5 dags arbetsvecka. Och det kan bli verkligt. Men vänta nu här då. Om det nu är så att de här clearinghouses-funktionerna kan eliminera hela den här valutahandeln på det sättet. Mm. Hur många jävla banktjänstemän behövs det då? Men återigen, är de här enskilda bankerna, är det någonting som samhället egentligen har någon nytta av? Nej, det är ju dit man kommer till slut om man fortsätter med den tankebåten. Vad fan ska vi med enskilda banker till? Ja. Enskilda vinstmaximerande banker i samhället. Vad är deras funktion? Mm. Är det inte som så att vi har klarat oss bättre utan dem? Det tror jag fan att vi hade. Det tror jag också. Det tror jag också. Jag tror på en riksbank i varje land och så är det bra med det sen så alla konton där. Ja. Det är mitt stalltips för oss som kommer att ske ifrån. Faktiskt. Ja. Jag ser ingen praktisk nytta av de här jävla bankerna förutom den enda uppgiften de har. Det är att robba alla andra och göra några få jävligt riktigt. Inget annat åt så är. Nej, det är bara det. Det finns inget annat. Mm. Ja. Vad ska vi med enskilda banker till? Ja, det kan man fråga sig. Man bör fråga sig. Och kommer man fram till något svårt de är bra till så hör de av det. Jag visste att jag är villig att ta det. Absolut. Ja. Västländerna som kämpar emot och använder Ukrainas händer och kroppar. Och Mexikos president tycker att den här militärhjälpen från USA är irrationell och skadande liksom. Ja. Mm. Ja, alltså det är ju fler och fler ledare nu runt om i världen som tycker att det handlar om Ukraina, nu får ni lägga av. Ja. Och så är det ju. Så det ska bara göra slut direkt med vapen först och vänta in andra saker som sitter takta ihop och sådär, men det kommer att ta slut och det kommer folk inte att missa. Nej. Nej, ingen aning. Men det kan inte vara så jävla långt bort. Nej. Det är i alla fall före november 24. Det tror jag. Ja, det tror jag också. Dessutom tror jag att Taiwan kommer in i bilden före. Det tror jag också, faktiskt. Det är så själva tidsordningen eller just nu här. Det beror på liksom var det ska upp någonstans och var det ska bli ett momentum. Plus att tidsfönstret krymper hela tiden. Ja, precis alltså. Ja, men fram till november 24 så bör jävligt mycket vara. Mm, och det känns inte som någon lång... Alltså det kan jag säga, det känns inte som någon lång tid alltså, med avseende på vad väldigt, väldigt, väldigt många människor måste ta till sig nu alltså. Det känns som en jävligt kort tid faktiskt. Ja, men eller hur alltså. Ja, och det är ju så det blir. När det börjar hända för mycket, då blir tiden för kort. Då blir den för kort alltså. Så när Carl Bildt börjar säga att vi har en plikt att diskutera hur vi ska reagera på ett möjligt presidenttillträde för Donald Trump då. Och ur hans ödmjuka perspektiv, och det värsta jag vet folk som säger att de är ödmjuka, så det säger ju det mesta om dem naturligtvis. När du säger att du är ödmjuk. Ja, det säger en hel del alltså. Men, och det vet ju Carl Bildt förmodligen också att han förmodligen inte borde skrivit, men ändå alltså. Och det kommer fråga i alla fall... Är om han verkligen skriver. Det där, men det är en annan fråga. Nej, det är någon annan som skriver. Han får bära hundhuvudet. Ja. Men det är hans ödmjuka, eller ur hans ödmjuka perspektiv, så är det det kommer förmodligen och troligtvis bli till och med värre än den första perioden, alltså presidentperioden. Sen, för hans del, absolut. Och det var nog den första. Det var nog jävligt illa den första. Det verkar som det. Alltså. Jag kan tänka mig att han är en sån gubbe som när Donald Trump blev president, då började det snurra i skallen på han och det kanske inte tog så där sketlång tid innan han förstod att helvete huss och sålt oss. Ja. Det kan vara så. Ja, konstigt det där alltså. Försämrar Sveriges
den amerikanska relationen med Turkiet genom att hålla på och krångla med allt vad det är med PKK. F-16 och NATO. Ja, men det påverkar nog lite grann det försämrar. Ja, jag vet inte. Ja, dina retoriska frågor är vad de är. Ja, KTH Campus kan tvingas till att flytta och det verkar väl tråkigt. De har ju så dyra datorer där i källaren och sen så har de ju kärnkraft också där. Men det kanske de inte talar så högt om nu. De har ingen satir, va? Nej, men så alltså. Hur som helst, man kan nog konstatera att de vill nog egentligen inte flytta. Nej, det tror inte jag heller. Det är väl därför det står och tvingas flytta förmodligen. Ja. Ja, det känns ju lite som det alltså. Ja, något. Ja. Så är det när man är skarp observatör om det man läser. Det står man. Ja. Och näringslivet efterlyser en kraftsamling mot gängen. Och där står minsann Marcus Wallenberg. Och han var ju på bild häromdagen då i Aftonbladet som klanledare för ja, Wallenbergsfären. Ja. Mm. Ja, visst. Hur var de uttryckte det? Ja, det är ju lika självklart för klanmedlemmarna att det finns ett uppehuvud och att det är kriminella pengar. Så det är klart att... Ja, det var väl Marcus Wallenberg leder Wallenbergsfären. Ja. Ja. Mm. Och det, jag tror det var något... Var det inte Aftonbladet eller någonting också? Det. Nu är det alltså... Nu är de här artiklarna nere i slaskpressen alltså. Och då är det ju som det är. Det där med pengaskåpandet och socialt ansvar. Näringslivshöjdare Marcus Wallenberg, styrelseordförande i SCB. Han talar om en gråmelerad skala av nya hot, inklusive terror, kris och krig. Och nu vet inte jag, har han någon erfarenhet av terroristfinansiering? Har han någon erfarenhet av skapande av kriser? Har han någon erfarenhet av att sälja vapen till krigförande länder? Ja, det är svåra frågor. Får jag ringa en vän? Ja, får jag. Ja, tyvärr har jag inga vänner. Alltså, men... jag ringer dig. Ja. Du kanske har svåra frågor. Ja. Mm. Och det var ska man säga. Budskapet från nämnde Marcus är nu att industri och samhället nu behöver sträcka ut en hand till varandra för ökad beredskap i en orolig tid. Alltså. Ja, jag vet inte. Vet precis vad jag tänker så fort jag läser organiserad brottslighet. Då tänker jag banker. Det är vad jag tänker. Men med det sagt så absolut, det finns organiserad brottslighet vad det gäller knarkhandel och sånt. Så det gör det definitivt. Men vill du veta riktigt väl organiserad brottslighet? Studera då banksystemet och dess framväxt. Precis alltså. Så är det. Så är det. Och som sagt förr, men om det nu handlar om knarkmarknaden, vilket du säger, står de med gängkrigen, legalisera skiten då. Men vi kan ju inte ha knark. Men vi gör likadant som de gjort med bolaget, för fan. Ja. Monopoliserar det då och så har specialaffärer och bara... Mm. Ja. Så försvinner den jävla kriminella marknaden. Är det skitsvårt eller? Ja, det är skitsvårt. Och sen har vi det här också. Vad fan har andra människor att göra med egentligen? Vad fan någon annan stoppar i? Ja. Det är väl... Det och ja, men det blir ju så här också till sist och syvende. Om du inte får lov att utforska ditt eget medvetande med de tillbudstående medel som naturen erbjuder, hur fri är du då? Svenskt. Då är du svenskt fri, ja. Mm. Det vill säga totalt hjärntvättad. Du har till och med en nationalsång som heter Du gamla, du fria. Ja, visst. Du är ett blågult plankton. Ja. Fånge sedan länge heter det egentligen, inte gamla, du fria. Mm. Ja. Ja. Och du gamla, du fångar sen länge. Ja, så kan man fan. Ja. Så när jag trycker dick vart i farten här då, och påstår att svenska framstår som intellektuella krymplingar. Han projicerar verkligen här, tycker jag. Ja. Jag får ge rätt på sätt och vis och sådär. Ja. Ja, ja.
Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju liksom... Men å andra sidan, vad är anledningen till att de gör det då? Ja, det skulle ju kunna vara för att de har fått lära. De har fått lära sig någon annan. Nej, men så alltså. Det är ju lite grann det där och sen har de... Anna-Lena Laurén där och ansvaret för barnet, att kunna säga till barnet, kunna samtala med barnet på ett vuxet sätt. Det finns ju människor som samtalar med sina barn i övre tonåren precis som de var 5 år. Och du, det gör det. Ja. Det finns fan människor som pratar med barnen och de har blivit egna föräldrar som de fortfarande är 5 år. Ja. Det är fan, ja. Men det är ju deras insåker och sådär, alltså, men ja, när man ser sånt så blir man ju helt bestört. Ja, alltså. Det är bedrövligt alltså. Ja, det är bedrövligt. Helt bedrövligt är det. Mm, jaha, och Tobias Billström glömde passet alltså. Då blir ju för hur fan kom han till Polen då? Å andra sidan, det är länge om det. Han är utrikesminister va? En utrikesminister som glömmer passet. Ja, det... Han har dessutom ingen liksom personal. Nej, exakt. Ja, det finns inget sällskap där. Det finns inte folk som har betalt för att hålla ordning på sådana här saker från honom. Nej, det gör det inte. Ja. Ja, nej, det är så dumt så liknar fan ingenting. Man kan nästan tro att det är gjort för att folk ska se hur dumt det är. Mm. Nästan. Och bevisen för att FBI har varit med och planerat den här 6 januari-operationen då och planterat dokument. Det blir, högarna bara växer ju alltså. Det är stört löjligt det här alltså. Jo, vad fan. Ja. När liksom cheferna själva för myndigheten, vi har ingen aning hur många vi hade där på plats. Men vi hade det på plats. Hur många alltså, aktiverade underrättelsetjänsttillgångar fanns verksamma på platserna? Hur kan det vara så att man inte vet det? Om de drar vapen och börjar skjuta då vet vi. Alltså, och då har de ju liksom, de har ju typ en gul plastring på ett vänster tum eller whatever liksom. Ja, så de ska identifiera varandra sådär. Så. Men hur kan det komma sig att inte cheferna vet om det här? Är det som jag frågade förra gången, är det jävligt lyckat att ha en sån firma i firman? Är det inte risk att de tar liksom en liten budget. Ja, antingen så ljuger ju cheferna eller så är det precis som du säger, det finns en firma i firman och det kanske inte är så jävla bra. Nej. Det är det vi kallar för 50-kolonn. Ja. Den ökända hästen från Troja. Oh. Jag tror det pratade som 50 om kolonner och sånt för några år sedan. Är Donald. Lite om jag tror det också faktiskt. Ja. Karin Eriksson skriver i Dagens Nyheter häromdagen då att därför kan Ukraina betala priset för kongressledamotens vendetta. Och det gick väl in ganska snabbt skulle man kunna säga. Och vi har väl då flaggat lite för det här skulle kunna hända då. Det händer då. Mm. Men däremot är det otroligt svårt att säga, för vi vill inte riktigt se, ungefär som vi inte vill att det ska bli militär då. Men det har vi fått ge oss på sådär. Det går inte. De kommer inte fatta. Det håller vi med om nu då. Men, alltså, motvilligt. Vi strävar emot liksom det längsta. Sätta in Donald Trump nu som president. Liksom. Det är inte moget för det här i Sverige. Oavsett om Carl Bildt börjar skriva så där. Det är långt alltså innan folk gemen. Det blir inte bra alls alltså. Vi behöver ett händelserikt halvår i det här. Ja, landet, åtminstone. Ja. Ja. Vi kommer att få det. Ja. Ja. Och det här med rättssystemet, det svenska där och hur man plockar bänkarna. Alltså plockar ihop de som ska döma domarna, alltså domarbänkarna. Och det här är ju någonting som har använts, satt i system hur länge som helst alltså. Och det är till och med förekommer ju sånt som att man skickar ut då säkerhetspolisen på rättegången för att skapa känslomässiga effekter för att någon ska förklenas eller någon som, alltså så här. Sånt där larv man håller på med i evigheter och plocka ihop bänkarna så att de är skitjävla. Det är passande. Det är självklart alltså. Ja. Tror fan, det är självklart. Ja. Det är ju... Alltså... Jag tror fan att det är så det går till. Hur ska det annars gå till? Vi har institutionaliserad korruption i det här landet. Ja. Det finns inget annat. Nej. Men sen det ska man säga, nu börjar det rensas fan bland advokater. Alltså de, ja. Det händer ju en hel del
inom det juridiska i det här landet faktiskt. Det är advokater och det är jävanklagelser och någonting ska visas upp här nu. Men planktonen springer fortfarande omkring och tittar på TikTok eller något. Ja, och som sagt, varför ska banker ens finnas? Annat än i syfte att gynna det allmänna. Ja, exakt. Ja. Varför ska banker finnas för ett annat syfte än att gynna det allmänna? Ungefär som en kraftinfrastruktur. Eller en telekominfrastruktur. Ja. Varför ska det finnas annars för, annat än för att gynna samhället? Ja, men det är grundläggande grejer i samhällsbygget. Ja. Varför ska enskilda intressen sitta och kontrollera det? Och tjäna på det själva. Ja, det är Andreas Norlén, eller Norén kanske han heter, jag vet inte. Men han är en trådman, liksom, eller? Nej, nej. Utan det är han med höll på att säga, ja. Han har stort huvud i alla fall. Liten gubbe, men stort huvud. Ja. Och det här med hur det här med straffavgifter för att lösa lån och såna här grejer. Så man börjar i rätt ända istället. Så varför ska vi ha det här systemet? Absolut. Varför ska vi ha... Nu kommer det här systemet haverera. Ska vi fortsätta med det? Men det går ju inte. Det är inte så att Det går inte ens om vi vill. Nej, betalningsförmågan är ju vad den är. Alltså ränteförsörjningsförmågan är vad den är. Och matematik är matematik. Ja. Argumentera med ord emot siffror. Fan, du kommer förlora. Ja, det där är så dumt så det liknar ingenting. Alltså. Ja, jag vet liksom inte hur... Ja. Det är som jag sagt någon gång innan. Jag sitter och pratar med dig om sådana saker. Då blir det bara, fan, det är så dumt. Men ska man säga något om det, då behöver jag någon som inte riktigt förstår riktigt hur dumt det är. Så de säger något som man förklarar varför det... och naturligtvis börjar en del jurister och advokater åma sig över den här föreställningen med den här lagen. Nej. Det beror naturligtvis på att de inte har något att dölja. Ja. Det måste det ju vara. Ja, vad ska jag För det blir ju jävligt pinsamt när det kommer fram. Ja, kallar man så. Faktiskt. Jag har tänkt på innan. Ja. Alltså. Men det är ju som så innan. Alltså när din motivation för att ta ett yrke är ära och berömmelse och rikdom. Ja, då är det ju det som är drivkraften. Men kanske man ska hålla på med ett samhällsbärande yrke. Nej, tycker jag inte. Mm. Om din främsta drivkraft är personlig vinning så ska du hållas borta från samhällsbärande uppgifter. Varför skulle du sitta där när du tänker bara på det här? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Ja, och vi har kört i 1:55 i och med det. Det var lite småduktigt av oss. Ja, faktiskt. Och när åker du ner då? Nu? Ja, antingen ikväll eller imorgon. Jag har inte riktigt bestämt. Jag ska se om vi ska tatuera lite till. Men det kan vi ta upp. Och fredag ska jag nog vara hemma igen. Då sitter jag med vanliga hörna. Ja, precis. Ja, då får vi se den svarta dödskalle hatten där. Ja, du saknar det. Ja, det gör jag absolut. Alltså. Okej, nu ska jag komma ihåg att den ska vara med på fredag. Om du vill kan jag ta på med dödskalle halsbandet också. Ja, visst. Det blir bra. Ja. Europas skatteparadis går i graven. Det var ju konstigt alltså. Det hade jag missat. Faktiskt. Ja. De här skatteförmånerna. Och det kan väl vara så att om man inte kliver med det här och man låter de här låt säga kanalöarna och sådär härja på här så jag tror inte det är läge längre alltså. Och det här går ju liksom inte att göra utan att tvinga alla att vara med helt enkelt. Och det är ju definitivt inte läge för kanalöarsbanker och sånt efter drottning Elisabeth gick och dog. Det kan nej. Inte tänka. Nej. Hon dog inte av en slump. Tänk alltså att hon dog precis när hon skulle. Ja. Så kan man nog säga. Så kan man säga. Så kommer det se ut i backspegeln. Ja. Hon dog när hon skulle. Ja. Men kära ni, vi önskar er en fantastiskt trevlig piglördag och vi
Absolut. Syns senast på fredag. Jag kör i morgon med Anna. Anna igen, ja. Det är bra. House mouse där. Och vi glider väl lite mer in på det här med samtalet då efterhand och så. Det ska sys ihop till en helhet där. Jag måste erkänna, jag har inte sett de senaste två. Jag har inte hunnit. Fan. Ja. Ja. Men jag är övertygad om att det där är klart lyssningsvärt också. De jag har lyssnat på. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Det är väl ungefär så. Och jag kan berätta en liten rolig sak här från Karlstad. Jaha. Det är lite uppmuntrande så. Jo, för ett tag sedan, han har som hos du då, och vernissage också, med konstutställningar från konstutställningar. Och då kommer det ju väldigt blandat alltså. Det är ju folk som brukar gå på vernissage och se sådana som ser ut som jag också, som är det. Mm. Det är en ganska trevlig korsbygd. Då var det här om dagen han berättade, han som har studion då. Han stod där och han hörde lite grann sådär, och han hörde någon. Det visade sig att hon var överläkare här i Karlstad. Jaha. Och ja, och det kom fram lite, det blev lite banker och sådana där, och ståten, sen så blev det djupa ståten. Och ja, Erik då som är i studion, han sa någonting, så nej men, jo, hon sa något om politik, och då sa Erik, nej men politik är inte mycket för, det är ju ändå bankerna. Och då kom han och sa, känner du till de fria, sa hon. Du Mela Karl och Conny, sa han. Ja, sa hon här. Ja, han kände till dem helt enkelt. Det sprids, va? Det sprids. Ja, ja. Det är det fan både högt och lågt. Ja, ja. Jo, jo, vi finns i de fina salongerna också i en ganska, eller i en förvånande stor omfattning ska jag säkert säga för många. Ja. Det vill jag påstå. Ja. Och det, mina vänner, det är gott tack. Mm. Med det så tackar vi för idag och hörs senast. Absolut. På ja, jag i morgon då och Conny på fredag förhoppningsvis. Ja. Tack för allt som ni gör och trevlig kväll på er. Tack ska ni ha, det bäst.